rapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Red Massey hums at sunrise, tracks through slush and clay. Spruce line holds the hillside where the saw sings half the day. Skis lean by the back door, waiting on a clear blue spell. I read the clouds like scripture, more than any manual. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Frost, flood, hail, thaw, I just dance to what I'm dealt. Oh yeah, you can tell me what I should do, but this land decides itself. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, out on this finished cross. Yeah, yeah, the weather is the boss. Great dawn breath, coffee in a jar, frost on the shed roof, keys in my hand. Massey 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still stops on command. Oh yeah, red tractors in the pines, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Rain dust dancing, sun breaks the fall. Black soil turning under steel and slaw. 165 homes through the low wet ground. 399 hauls as the swans swing around. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pines. Oh yeah. Forest at our shoulders, fields at our feet. 4 old friends and a lifetime
morning. We have a new wood burner. We'll be trying to install this today later. First, some equipment shuffle. Equipment shuffling. Kran först, ja. Jag ställer här bara i traktorn. Det går ju bra att göra när det hänger där. Mm. Jo, JF-kärran backar först och så är det andra vägen. Ja. Så blir så här. Så kan man sätta dem dit. Jo, så ser man om de syder så kan man pumpa upp och lägga tiggarstenar. Ja, men de är ganska flat där bakom nu. Jo, det är lite syderut. Var det lite så... Det är något för lite syder heller. Nej, men man ställer så långt från väggen som möjligt, liksom diot som liksom möjligt. Så är det där flat. Det kan man se sen, ja. Det jo. kan man se före, jo. Man får ju nog där man tar in i väggen. Nej, det är lättare när man kör då så. Slangen går just vad man lägger in där. Lättare är det nu med samma när man... Man skulle ha lagat en lucka där för det för ström och sånt. Det är bara när man handlar det bak. Nå, inte det ofta. Det är nu som inte före det här. Nu så vi inte har man något i allast. Men när det där, om man har något som ska ha ström. Det är bara att trycka in den här med samma här. Det borde gå ganska bra. De här kanske, det är lite annorlunda där förra gången. De här det är lite längre bak. Nåja. Man kan nog ta här stuven. Man kan ta här åt sidan. Vi ska se, nej, men maskinan kommer in först. Där de är ena foten varit. Men det går enkelt. Den varit här, den ena foten. Nej, men maskinan kommer in. Ja, att man tar den, viker den lite bakåt. Ja. Det är nästan det tar i här förresten. Men vi ser man kommer in, det är bara att få den hit, bara inte någon. Det där, ja, så kan man vika lite. Men det är nästan det tar det här förresten. Så det kan få det. Man stöter lite, det är alltid man ska. Det är fint. Nästan den här, jag kan fälla den här ner. Men då hittar det. Visst den här foten har varit... Ja, det är bättre att det är uppe. Nej, men det ena foten har varit dit, så den andra foten är här i. Men det ryms nog där. Nej, men så jag ska fara här. Eller lyft upp. Eller sen ta loss det fram nu, så släpper vi ner det. Ja, den vet man att ta den ner. Det går lätt så. Så far den nästan till under. Så blir det med det här rum, ja. Det är lyft uppåt bara, inte bara du kika inte. De kan vara klossigt. Det är lite mull. Det är mull på det här. Sådär, det här kan vara bara där. Lägg i bara där ju. Man ser på de andra sin hur det är till folien. Ja. Sådär, nu är det bättre att de får Nu skulle här. det börja rymmas bra förbi. Sådär, så är det. Han driver alltid kläder och annat på den där pinnen. Ja. Nu är det bra rum nu. Man får lite så här. Det är bara så mycket att det far, fast det blir lite ont. Nej, det ryms nog, det rikar ryms nog. Så mycket att man får den där fast. Man ser ju att det här var så här mycket in i den och det rymdes som det är, fast det kommer lika mycket i så. Det var riktigt, för det kommer så långt bak, man lippar till den där nu. Den är ju liksom, när den viker upp så där, den är lite bredare traktorn, samma som traktorn. Vi lägger det här nu, vet du. Vi lägger det här. Den är liksom 3 meter bred, bara 3 meter så. Man lägger det lite mot där bak. Ja. Bara det blir ungefär jämnt med det där så ryms det. Man lägger det här dit varm. Den där ska man borde hitta någon ställe. Det är alltid 10 gånger per år som man flyttar den fram och tillbaka. Man borde laga att det hänger där på väggen. Ja. För det är alltid... Aj, de där pallarna ska jag lyfta upp dit. När stiga flyttar de där upp dit. Pallarna dit. Nu lägger det där varm där. Nåja, inte den nu. Den behövs. Det är därför den ska användas.
Det skulle vara lätt att hänga på väggen. Där är ju färdigt, här är ju hålfärdigt. Något patent, jo. Så får man sammanställas där som börjar att man får inte ena bort den här. Vart ska jag dit? Viktigt att det glida på det här. Sådär. Lugnt så att jag fingrar faråt. Det var tidigare så när man själv provar att ta den därifrån så det blir den tänker inte bli det. Ja. Nej, det är något annat bord igen. Och de där järnen ska jag lyfta från den här tysk. Det var kom vi större. Ja. Här om man lagar något så blir det delar. Nu slipper man inte ens där divan, slipper man förbi här. Ja, jo. Lite för mycket än tar. Men de kan vara där för man inte råkar ut. Ja. De är ju bara metallskrot, de skulle vara di. Om du har lagt något som är vinkel i. De kan vara di längre bort så att de inte är iväg. Det är järnskrot, jo. Det går till lag något där. Ja. Men det får det där 5 punkter. Och de var inte lika, de är breda. Nej, men någon stil att de är hyllan, de inte är väg. De var olika breda. De var inte samma, de var smalare. Ja. Det var smalare med kättingen. Det hela var smalare och sen det var smalare med kättingen, tror jag. Den är smalare och sen var det kättingen. Ja. Ändra både och var smalare så var ena smalare. Och kättingen var samma? Ja, kättingen var samma. Kättingen var längden var samma, ja, och liksom samma kätting, ja. The loader off. Full svängband så att det kommer närmare i. Så där brukar det vara ganska bra där. Det ska inte ens mycket bakåt med lite, kanske halv meter bakåt. Half a meter backwards, I think. Ja. Så här mycket bakåt ungefär. Det kanske kommer ner så här mycket bakåt. Nu är det inte tiukka hina. Där kan man ta armarna ner. Och armarna neråt. Det var ganska nära. Jag ska lite bakåt. Så ser man hur det börjar kondia. Men det var armarna ner, ja, men inte för lågt, för annars man måste lyfta upp sig när man står fast åt där. Ja, det går, här ryms bra. Nu börjar det vara ganska nära. Nu är det mitt på. Det är bra det. Släpp lite ner armarna innan du tar nästan på foten. Ska vi se hur det här bör gå under disen. Nu är det på. Lite. Och nu backar det upp här.
Inte fötter en hundi nu. Så ska vi se det här. Den ska liksom, vad det di och di. Den skulle åt det här håll, nej så här håll. Där är ju spännande bara där. Där, att det är varmist. Och där. Klämmer ju. Ei ole vuoden. Nu är det bra. Nu är det tryckta. Nu är det bra. Först ska tryckstagen loss nu, ja. Det var lätt, man får det här tappen ifrån loss. Det är dragopain nu men man får att det här blir löst och får jag dra ut den här. Får det här, det får inte vara drag på i tryckstagen. Nej, bra. Vilket håll drar dit det där? Vi är längre nu. Jo, nu blir det löst. Ja. Nu är det lite till så är det löst. Nu är det löst. Jag tar loss nu. Så här. Nu är det loss. Du kan trycka på det på. Det här ska i traktorn. Här. Ja. Ta ut det där. Dra ut det där. Nej, men det är lättast att ta de här nu och sen kör man lite framåt. Så ryms man bättre här. De här loss nu. Jo. Ta där först då. Ska man inte framåt. Ja. Där nu om armarna går neråt nu. Då går det ner armarna. Sådär ja. Då står man lite framåt, 20-30 cent framåt. Så här satt vi fast det och så gick det lättast. Nej. Ja. Så ryms man härifrån bättre. Nu är det bra. Sådär ja. Så ska de här nyckeln jag till få det här loss. Nu ryms man bättre här i tak. Ta loss det där du trycker. Det där först. Det här först. Det kom bra. Sen det här då. Det är palo det här. Det är sån här som är sån där. Den kom lätt när det är sån här loppen. Så här så ryms man bättre här. Jo. Så får man lättare lyften där tillbaka där. Häng. Hur de här på vilken sida det här nu har varit. Jag tror det går så att de hålls vid. Sen det här big gun, det behövs två så kan man stå på de här nästan lite. Det behövs två här. Bulten loss först ja. När det är mjukt, då går det bra. Ja, det är bra. Det här är bra att göra när det är varm då. De här slangarna är mjuka och bra. Ja. Som mitt på vintern så är det så de här som något kablar. Ja, nu ska det så här. Ja. Jag har bulten först också. Sådär ja. Så nu räcker just det gör det där. Är det, vilken sätt är det lättare? Ja, på det där. Ska den här vara sådär rakt eller? Går räcker de hänger på hörnet där? Det här ska dit. Och vilket håll skulle det här vikas? Ja, det kommer jag inte ihåg. Jag får nog bra lyfta bort härifrån. Sådär, nu är det lugnt. Vilket håll ska jag vända sig? Jag tror att det är lättare. Nå ja. Det går båda håll. Eller går det båda håll? Lyft i på backen. Jag måste få tag i slang. Där nu? Där. Där. Det var finger i millen. Du får bra loss det här och byta här. Ja. Du kan loss bara här så byta. Märka på fram. Nu kan jag sätta det här i traktorn. Tryckslag, jag vet inte hur det ska vara. Där kan du ta dit traktorn. Det ska de på det sidan. Ja. Tapparna blir hi, men kulor kan man ta. Jo, kulorna i traktorn nu. Men nu ska vi ta loss det här nu. Ja, det kan vara där. Men kör ut så kan man putsa där. Pasta lite kalja med det här. Göstryckta.
De kärrorna kan man ju köra nu med den här, ja. Ota loss takareella. Ota loss. Ne krukut täällä. Nu kan det ju vara inte det i vägen för kärrorna. 3-point hitch off or that top link, then we can move the trailers with this tractor also. Put them behind the barn here. Ja, men kan jag plugit lyfta? No, inte just nu. No ja, vart man nu sätter den. Ja. Now we can move the trailers. Spider webs. Ska du gå ut så jag kan ta kroken upp? Eller tappa tillbaka. Kan vi göra kärrorna kan vi ta till näst nu, ja. First the JF, ja. Man kan flytta med det går när det här är igång, så det här är bra att flytta. Ja, först det och sen det andra. JF, ja. Så vi ser hur långt vi backar, ja. Får det bli sådär. Så att det blir lite utåt, det inte blir som unditack, det får lite sådär. Det kan vi se först, ja. Det var jotain stoppan bara med. Ja, det går ett dunk, ja. Ställ in. Så att det blir någon sorts sydning. Ja, ligger på. See now if we can get we'll take this red trailer first. Check air pressures and tires. Then we'll back it behind there and then take the other one. No, inte vet jag, det är nog ganska tiukka. Det är nog... Ja... No, man kan se. Man ser det, men det andra kärran ska avfalla först. Ja. We might put a thicker log underneath this one, this kind of a rotten one maybe. If we want it more straight, then we could put a like bigger log here in front. Man borde säga att någon större än det här. Kan det där kan man säga. Jag tar bara det här rosket. Så blir det lite flat, så blir det taket och syr bättre. Där är ju gammal sån där. Där är det färdigt. Jo, så det här får bara i vedkassen. Det är bara väliaikana. Man kan sen utnöjda, man kan lägga en sten sen. Ja, det är inte under taken här. Det går att byta lätt. Nej, inte det. Det är så högt, ja. Så det tar inte misstag. Det är högt. No, man ska nog vara riktigt så här då. Det är nog där är ju vet du. Där är metern ifrån, så det är nog bra med rum. Där vi tar det där betärplugget, det här står bara i vedkassan. Ja. Ja, men det där håller nog många år det där.
Joo, joo. Joo. Onko niitä rykkejä? Nyt on se Mobile barn is moving. Är de på insidan de där? Är de på baksidan? Askeli vai det här? På vad dyk under. Det är på baksidan någonstans var en till. Vad ligger det? Kommer det tuokio? Onko sä paslit jo? Meillä on noin tuokio. Joo, mä otin öljy, kun blir bra. Ja. Annars kan man ju dunka och sätta såna här bockar under om man riktigt vill spara däcken. Jo, man ser sen ju. Man ser hur mycket det bör stå stilla. Så. Ja, om det får sönder, det är gamla däck. Ja. Som man med bocken ju. Ja. Det var något. Så här är 5 håll och de där tryskorna så är 5 håll, men det här är olika. Men de här breda Det lite. andra hjulet går inte här, det tar i den där. Ja, det är lite olika. Fast det går kanske i hållen. Det går 1,12. Jo, det går lätt våken. Lite till kanske. Det är gamla däck. Däcken är kvar med ena axeln rostig. Här har varit något spika fast. Jo, här var säkert något sån här ställning på det här. Något har det varit, ja. Det är på 25 idag. Det ska inte något, det ska vara så lite kläder som möjligt. Ja. Och så kan man använda hetsen där om man lagar uppluckors. No det on, joo. Man käytetään lankalupa. Vähän painetta. Chains are good. Not that we're gonna use it for grass anytime soon, but yeah, just hook a cable here and this should. It's working. Toimii nu. Smörja nu just rimparat där ofta. Stil. Ja. Det är nog slut och där är Slitiga, men de har slitats liksom under, de har tyckt slitas åt andra hållet. Nej, men det är bra. Det är inte slipsar, det är ur där inte. Det drar ju mycket. Ja. Någon av de här rostigt. Ja, no, det hör till. No, de var ganska samma, de var båda sjunkit lite. Det var nog folktryck då. Ganska samma, ja. Ja. De är bra bak, de är zonlyser inte på, de är bra de på resten. Ja, och så är det mitt. Nu är det regn, så blåser det. Ja, det är det ljuset. Här är ju lite skarpare här. Det här har väggar, ja. Och det är nog bra. Det är annars Simon om man ställer något plåtar till där. Här blir det kommer lite rom i det. Ja.
Miniledy. Ja. Som går att flytta. Nu håller det, nu kan det blåsa kvar det något. Nej, inte far de bara kommer. Det istället det blåser, det är minst som det blåser på hela backan. Fast det blåser sådär. Ja, när det är bakom hans, det är bara norrifrån så är det skog. Det är sånt ställe som det blåser. Kirkkomaprojekt här nu på åkern. Ja. De blåser inte alls mycket. De. Minsta det kan det. Ja. Där var det något tidigare. Ja. Så backar man något kanske här till så att man slipper ta sand hifrån. Något här till. Så det andra ryms just dit att det inte kommer ut dit. Så backar man difrån. Så ser vi hur något här till kanske. Sen backar de. Kanske här till något. Man får baksidan och se. Och mistä ni ei med som det går ju. Att det inte är riktigt där. See where we're gonna put it here. This will still be open here, so you can grab some gravel if you need from here. There's a lot of strawberries here. I'm gonna not mow this. This can be that. Should be all. This is like strawberries here, or yeah, wild strawberries. There's one. A little bit of rain and these would grow. There would be a nice amount here actually. But yeah, let's put this here. Maybe one, we can back it all the way to here. Något här tills kan man backa det första säkert. Så det är inte vägen hit ännu. Något här tills så kommer det andra där och slipper man ännu dit för till det där kärron dit. Den kommer där som gräset. Ja, ännu det till ja. Och det får vara riktigt fast i de här boskarna här i princip. Här är flat ser du här. Så att när snön kommer så far den där på sidan. Snön bör inte vara på taket onödigt. Så det får komma riktigt hit ja. Det är bara för hand det där tavara ja. De här pusikkorna gör inte något här. Ja, det där rönn och så bör nog lite. Det bör fara dit på hur man skulle såg bort den nästan. Den är bara, det fastnar typ taket och så. Ja. Det rostar bara taket. Så bara annat sidan kommer ungefär här tills så man får den där ut. Så går det ganska bra. Ja, man kan ta. Taket ryms just under nu tror jag. Där är ganska bra rakt dit bara. Det får komma lite kanske hiåt ännu. Det får komma nästan de där boskarna, så de där hjulen får komma nästan fast i det boskan där. Det taket tar i dit om man ser att det inte tar i rönnen. Det där rönnen ska jag såg bort, den är liksom för nära. Men nu är det ganska bra, just börjar nu rakt bakåt bara. Där är bra vinkel. Dit bara nu. Sinne var. Det tar inte i ännu men det här jag ska såg bort det här, det är för nära den rönnen. Men där, nu går det rakt bakåt, här är inte något nu. Det går bra där. Ännu 5 meter kanske bakåt. Där kommer bra nu och där steg men det far förbi det. Så det man ryms ju bra dit på den sidan. Ännu lite så att det andra kommer. Nu där bör det nästan vara nu. Bör det vara nu bra kanske? Men det blir bra här nu. Där ska jag. Nej men det är nog bra. Det kommer så i de här boskarna. Jag måste röja de här bort först. Det är nog bra där ska jag säga nu. Ja, fast det här under ser vi. Nu står den ganska rakt ska jag säga. Nu står den ganska rakt. Täällä är en halv meter bakåt. Riktigt lite så att det andra ryms där jo. Nu vippar det, nu är det riktigt rakt. Där är det bra nu.
Jag sätter den under hit så blir det högt. Sådär. Ja, jag tar röjar de här boskarna bort. Där bara ner och sen annat kärron. Så ser vi luften, ja. Kan lite bakåt. Vänt lite. Ta lite uppåt tillbaka. Nu. Sådär. Kan vi... Det där. Där står vi det andra. Ska vi ta det andra med samma hio? Så mukaan man i sen för hand något. Jo, nu hålls det med kanset, jo. Inte far det. Det andra hade vi sitt trycket. Det kan man köra här bara. Mm. Så det är bara att köra den hit. För det är en av dem räcker för lite. Så tar vi den ju med samma här. Jag måste hitta någon annan sån högre till den. Det går att man kan dunka runt bara där. Syns det Anna en. Wow. 3, 4. Den kommer nog oss här till oss. Så slipper man hur bra som helst till det där. Ja. Lite ifrån, ja. Then the other trailer, which we probably checked the air pressure already. Higher, and I think that stump is actually pretty good. Maybe a longer stump for this trailer. This stump is not very long. We don't have a better one here. We might take this one for now. Then we might put a longer if it like leans forward too much. Jo, man vill inte köra in att ta så där bara, ja. Det har skit av växt, ja. Jag sätter det där stobban, men man får sätta något till, det är en så låg stobba. Det ska kunna vara någon högre stobba dit, man måste se om man byter eller om man hittar någon bättre. Det här är nästan att hjulet tar i kärron, inte tar det hit, men det är just att vi ser om det går ens, det tar nästan i kärron, det här hjulet. Så du kan inte svänga bara så här mycket. Det var hjulet far emot kärron där nu. Det går just nu, så nu är hjulet emot det. Så du måste svänga liksom lojven med det här. 2 big wheels for this trailer. Gotta turn very slightly. There goes the other barn. Easy to move barns. Yeah, it's so big wheels in this tractor that this old trailer, like you can turn very little. It's yeah, the wheels are pretty close to the trailer. Can barely turn at all, or turn very little. See if you can get up here. Pretty tight turns, you have to go back and forth. Det där gammal kärron, det är hjulen stora, man kan svänga bara lite när det hjulet tar i kärron. Det är så det kärron är så nära. Jo, det är så brett att det bommen är för kort. Ja, det tar inte bom utan det tar hjulet tar där i. I flackan, jo. Det tar här hjulet tar här, man kan bara svänga lite så tar hjulet här. Det här är just Ulonemaa är för litet. Det är litet när det är det. lagat till 35 och 65. Ja, det är lagat i små traktorer. Ja, man passar på med det just. Det går, man kan bara svänga lite. Det är inte alls någon kärre för det är körtraktor. Nä. Det är vara kärra. Det är riktigt sån där.
Sån där. Så där mycket går det ungefär. Mer än det där man svänger så liksom de ryms in härifrån. Hjulet tar nästan i. Så där mycket går det att svänga. Som mest någonstans går framåt. Måste köra här och framåt och på nytt kanske. Jag lägger till 3-vitonen. Ja. Mutta sinne är hemma och så hade jag en meter bara där. Ja, det är inte, det där är inte det är lagat. Det finns bara en sån här. Det är någonstans alls. Nej. Och det där. Måste du köra så där och köra framåt och på nytt? Jo, det Can't make the turn. Det böjer inte så mycket. Nej, man kan inga sväng. Men ta lite framåt ju. Om det går rymd som att ta fram. Man kan, det är just vippar körningen. Du kan nog köra lite ännu bakåt, men inte mycket. Lite kan man köra dit. Kanske så mycket att du får näsan dit. Ja. Det går nog inte, det vippar bara lite. Så blir det ju testa här nu om det går. Ja. Nej, den är ju tom. Jag skulle säga att ledun är så stor. Man får så mycket, det tar hela rummet. Man får så mycket annat tavara vad man har det sådär. Vi ska fundera. Men det går nu får man inte om man tar rummet. Man måste ta ut, men det går nog om vi ställer bort den först. Det får nu vara där nu toistaiseksi. Man för dem dit, men man vill ha för dem dit först sen när man tryskar sig. Så det är inte något bra. Man vill inte köra dit nu jävla rally dit på scenen. Ja, se att sprutar. Ja. Det är bättre nästan sen efter att man har tryskat. Så kan man köra dit bättre. Riktigt nära dit bara. Ja. Men nu tar det i. Nej, inte tar det i. It's good. Ja, just nära dit. Så får det komma. Det blir nästan något taken blir nästan fast i varandra. Det blir nästan fast i det. Det kommer under det, Anna. Now there's almost a roof to the roof here. And this is leaning this way, that is leaning that way. Maybe you'll leave a little gap there. Vilka tar, det blir rum här, det tar i dit nästan före. Det blir tack under tack nu. Det här far under. Nu kan man ju så att man slipper in, bara inte det är något annat. Så blir det blir nästan där inte blir, så blir det tack över här hela. Det tar inte i här nu. Nu blir det tack under tack. Man kan ju backa den så ta lite ännu, 20-30 cent ännu. Så är det sådär, tack under tack. Ja. Jag ser det här var ganska låg stobba. Vi ska se om man nej, men skulle man borde ha det syd där. Ja. Kanske det här, annars går det nog bra det här. Där, prov där. Jag lite tillbaka. Roof connects to the other roof. Ja, nu sydar det hit Simon i alla fall. Så är det nästan taket fast i taket dit. Yeah, now it's almost roof to a roof here. Så om man riktigt vill ska man nu backa lite till så är det taket mot taket där nästan. Ja, det räcks nästan över där. Och där. Nu ska rikkaäkeen bort till nästa fast. Så ställer man den hit bak. Man måste ha rikkaäkeen först där. Ja, rikkaäkeen ska se du först. Ja. No. Så man ryms ju hur bra som helst. Man ryms att köra nu med traktorn här. Ja. Och inte ska man så mycket hit. Nu är det bra. Ja. Now we got a little barn built here for stuff. Man ryms därifrån, ja. Så den där in hit och sen det där ut. Now we put the weeder here and then take this one out. I guess first weeder in, then this like this. Then we should be able to hook up here. Mower, might be mowing tomorrow with this one. But we're gonna hook everything up now so it's ready. Ready to go, test the mower. We didn't mow anything last year, so
test that mower is working. Så den här inne jag sen klippar nu ut. Foten är färdigt ner. Så färdig att sätta i lider. Den är ju inte annan när man kör, det blir bara lite, de här blir bara lite mull, det är inte något. Det fastnar under sådär. Det fastnar liksom mull sådär fram sådär big. Ja, fast det var ju torrt nu. Det var ju tosi torrt nu. Man skulle kunna prova att de här skulle lyfta lite den där kratten om det tar för mycket. Nej, inte nu. Det som var triblad så vet nog bra. Det andra vet du, det var att den är grodd ojämnt och så vet du. Där skulle kunna nästan lämmo-kratta. Jag lämnar en strip, en rem så de ser hur det blir. Och det är bättre liksom. För det var ju lite Chopper. där. Det var vårplöjd. Men det är kättingen är tillbaka där uppe och det är bara att sätta. Ja, de som blir lite lik på det, ja. Ja, så tar vi in den här och klippar. Ja, det är när de är ner så man har försiktigt, de kan vipsa där. Det backar mitt i. Ja. Det får vara fast lite som på det sidan och något. Så man får det där. Klippar ut. Ja. Så de borde gå nu in tillbaka. Det är nästan sån här det där. Lite hi och det som. Så får man det där vänd och sätta fast i. Där är det bra. För foten. Nu går så där. Just. Men man skulle kunna prova om man kan köra in och sina plogarna under krymmer där framför. Kanske om de här pallarna bara få det här pallarna kan lyfta upp det. Under krymmer där så skulle det ska vara bra ställe för det ska ju ut ändå före. Det ska före harvan och ja. Men sen får man ta ut den sen på våren om man ska ha harvan. Ja. För det är bättre att den ska vara i vinden då när det inte. Det kan bli bra. Det jag vågar med det där nya i alla fall, jag kör inte upp det med. För mitt i allt far det ju golvet. Det är inte lagat för sådana vikter, det är lagat för häst. Far ju golvet mitt i allt. Golvvitonen. Jo, det är faktiskt nog bara under men. De blankorna bör nog lite. När de brister så är alltid ner flatt. Det är bättre för att lättare tavara. Jo, lätt när det finns sånt då. Det där och sprutorna och sånt där. Så lätt som kommer de där små. Det där ryms ju inte i heller. Nej. Och det där är de första i vind. Ja. Men det går bra där. De är de där gungorna och bänken och de där bra. De är de lättaste tavarna. De går nog max nästan fast. No, men de går just... nästan, men de är bäst under taken och ute. Om man lagar på det där träkärran. För de används ju de ändå. De kan vara de går bra upp i vind. Så man kör över kanten här att det inte vippar och hjulet. När de där hjulen och de vippar när man kör så tar de i hjulet. Wheels.
Den är ju lite vippa, men så där går den. Den tar i hjulet. Där är bra, ja. Det är lite kanske diot. Nu kommer det nog bra. Fits in. Så borde fara rakt. Nästan precis rakt in nu tror jag. Ja, från det kan man ju sikta lite. Från det ser man ju foten dit. Ja. These guys need to be straight back. Det är bra. Kanske lite hiot går det nu. Det här får bra hi. Ta lite ner så att det är nästan ner så ser man det där. Så ser man, det är väl ganska nära nu. Men det går nog lite bakåt ännu, 20-30 cent. Ja, det tar i där upp före nästan. Nu bör det vara. Jag tror att det är jag. Det går lite att ställa så här, ja, så att man får att det kommer mitt på där bara. Men det är bra nu, ja. Där, ja, så var det. Ja, vänt håll där nu så att man kan ta det här nästan inte loss. Men för det ligger inte på ännu. Det ligger inte på, ja det klämmer sådär, ja. Det är lätt att ta det löst ta loss det, ja. De här hjulen är nu, har inte foten under hjulet i sen nu. Har inte foten under hjulet, hej. Så de är i luften ännu. Ligger ner, ja, eller framåt, neråt, ja. Put it down on the wheels. Där, nu är det på hjulen. Och där, ja, sen tar vi slangarna loss. Som var de här gick de härifrån. Bör som här putsas. Det är ingen bra vinkel där man får sitta. Det ryms inga millar. Jo, så ryms jag där bättre, men du tar ner, ska du ta framåt lite, ja. Bara armarna lossar först. Ja, lite framåt. Ännu lite. Nu ryms jag, nu. Ja, de där här, de har såna ändå, ja. Torkar. Ja. De här kan vara hi, och de här bollarna. Nej, båda. Men de här ska ju hi på det här traktorn. Dik. Ja, men puts nu ena för. De här i traktorn. Ja. Vart ska vi sätta den här? Det här kan vara i traktorn. De här kan sätta i traktorn. De behövs ja till det andra ju nu nästan. Det här. De behövs till det andra där nu. Men det behövs just där. Det behövs där nu. Längden ska vara olika kanske.
kan vara samma fast Ja, nu går det inte. back fast i det andra där och se hur man slipper till den. Hook up to this one. We need balls here. This one should go up here. And I need balls. Jag tar först ballsina. Vänt lite, jag tar ett par bollar. Lättast att sätta dem dit före. Behövs det en sprint till en, eller till det här något. Then one thing for this one. Va? Det behövs en sprint i det här, ja. Nej, men jag sa att de behövs ju nu. Det behövs en till det här. Ta nu därifrån en. Jag skulle köpa sådana här, bara sätta bollar i alma, så man inte behöver flytta huvud. Nej, men man sätter i alla maskiner så behöver man inte ens tänka. Nej, det är lättare att sätta i all maskiner. Nej, men i all maskiner. Måste skruva sådär. Pyryms nog bra, ja. Dra inte kulden nu. Hej. Vippa på foten. Det är lättast bara det är ungefär rakt som det här. Man siktar det där, men det där skulle vara sådär tryckstag. Alltså sådär. Tryckstag ska sen så här. Den ska diåt sen, men bara få fast bara nu. Jag vet inte vad de här ställde in, de ska lagas så att det far riktigt diesel. Jo, nu här råd nu. Det går att svänga diåt. Här ryms just. Det ryms just här. Det tar i tryskon i nu. Men mamma vänder, går det att vända lite så här diåt? Nej, det är max. Du lyfter armen, det är du ganska nära. Nå riktigt lite, 5 cent. Du tar i tryskon där. Låten far. Du lyft bara. Jag får nog styrt det här. Ja, det går att ta nästan framåt. Ja, det här är fast. Sen bara det här, jag börjar en sprint. Dra lite framåt. Ja, vi ser om det här inte. Dra lite framåt. Ja, inte får det sönder. Den där tillbaka. Ska vi se vad det ska vara för längd sen. Mycket längre att få fast den först. Sen får man se vad det var för mått på det där, vad det skulle vara. Och de här armarna skulle att det får riktigt ut dit. Det får ut dit, ja. Det ska nästan fullt, eller ganska mycket ut. Jag vet inte om det är hur rätt det nu är, men måste se. 67. Ja. Jag har inga måttband. Man ska ha måttband, ska jag med. Ja. Slangen. Där kan man putsa lite. Det är bara en slang i det här. Inte ska den vara så här hit, det ska nog tas bort hit. Men det här rörs, men det här rörs inte det där. Att det inte blir knipigt, det är en liten risk. Lite uppåt. Man kan först köra ut den.
sen kör sakta framåt. Se om det ryms ut. Det skulle borde rymmas ut nu. Ja. Han har i alla fall stor sprint här. Så stor att man inte får ut. Vart var det andra hållet? Där är det varit. Där. Ja. Lift a bit and then see if we can squeeze out from the barn. Nu är det uppe i luften. Nu kanske det går, så där vid dörren ska man se att det inte skrapar i karmen där. Nu är det upp nu går det. Nu går det att köra framåt. Så just går det att svänga ditåt. Ja, nu kan du börja svänga i den. Jag för de här med samma bort, annars så döter det iväg. Jag för dem i hyllan. Ta i karmen där när man får ut, men kanske det inte tar. Kanske det är så högt nu att det inte tar i. Nej, inte tar det i. With these parts, these are some spare metal parts. And put them here in our shelves. There should still be a little room here. They do not need to be there in the middle of the floor. In the way. You can stack them here. Stack them here somewhere. Slangen fast, så kan man flippa. Jag kan ta måttband. Measuring tape measure how long we need the 3-point thing to be approximately. Of course, no measuring tape here. Should have one in the pocket all the time, but we do not have one right now. Jag har ingen någon måttband, annars skulle jag kunna mäta det där hur långt det ska vara. Jag har ingen någon måttband där. Nej, det backen var inte med algos annars. Man ska alltid borde ha en i fickan, det behövs alltid. Ja, nu ska det där. Ska det flippas dit och sen kan vi sätta kraftaxeln. Hur skulle det nu göra? På vilken sida skulle det? Kan jag stå hifrån lite? Lite. Ja, det är låst nu, ja. Så jag tar sakta bara. Här är passligt nu, jag får inte lätt styr den. Skulle det på det utsidan, ja. Att man får mig rätt håll. Här det är bra vinkel, det är lätt nu. Det är ju vatupass. Det ska de armarna ska hiåt. Sätt dem där först, ja. Armarna ska hiåt och sen ska tryckstagen längden rätta. Skulle det här samma ställa? Skulle det här och hit? På andra sidan. Det skulle på andra sidan där, ja.
On the inside. Ja, nu. Då ska armarna... Släpp lite ner så de... Släpp ner, har du måttet på det där? Jo, men jag har inga måttband. Släpp ner så att du... Jag har inga måttband. Ja, du har måttband nu. Ja, du har måttband. Släpp ner så att Nästan till backen. Så men nu går det inte att flytta de där armarna. Armarna går lättare på det. Ja, just det där var som att det där... Att det inte ligger... Att det blir lätt. Jo, när man sätter ner sig. Ja. Men det ska först diåt. Ja. Det ska diåt. Du ställer först mot tryckstart. Okej, ja. Det är ganska... Det får vara liksom... Det får vara nästan... Det får vara så här lite för att när man kör så drar det så där, det vet du. Det får vara så här nästan när man kör. Man ser ju, det får vara lite nästan så här och något. Jo, för när man kör så drar det så där. Man kör ju största den framåt. Så det behöver inte klippa något kort allt, det får nästan läm lite sådär. Ja, det är nog ganska bra. Man kan se när man klipper så kan man lite ställa det där om det behövs. Armarna. Man lyfter så det just är i luften. Det ska bara fullt diåt. Så mycket som det går dit. Ja, man skruvar det här först så kort som det går. Så att det är lite upp, inte fullt. Inte så mycket upp. Nej. Så att det är just upp från backen så får jag skruva, så får man det bäst. Neråt. Det här har böjt sig någon gång. Ja. Kanske det får just när vi drog det. Ja. Det håller var stort, det får upp ändå just. Neråt. Så att det just är lite ifrån här. Nå, nu är det nog nästan bra, annars tar det i, nu är det bra. Nu går det nog att flytta fritt. Har du det skruvet där då? Vi ska se om jag får hit från något. Du måste köra att det ska fyrt i. Ja, men jag ska se om det där är spänt. Det ligger emot, ser du det där, jag måste skruva det kortare. Visst är det, se nu när jag far dit. Vänt nu, wait. Alltså det här löst och bra här nu. Nu ska det kortare. Det här går bra här nu. Något problem. Nej, men jag skruvar det. Vi ska se när det börjar ta emot sen. Nu blir det här kortare. Så det här blir kortare, sen stuvar man det emot. Men det här är löst och bra att skruva nu. Nej, inte bör du stuva något ännu nu inte. Lugnt nu ser du, lugnt det först. Det här går bra att skruva nu, så det är löst och bra. Var det så att det här tog först emot nästan? Jag skruvar det här allt vad det går. Ja. Just det fullt. Nu är det 1 cent ifrån. Ta det. Så nu får jag bort härifrån. Se. Kör lite att det syder, ja. Back här tills. Back här. Back här. Här så syder. Nej, men här, ja, där, men här. Det här är höger hit. Ja. Att det far själv. Back it up. Nej, det går nog så där bra. Och så provar man ringa så kan byta fast. Nej, de är lossen, de ja. Och axeln. Ja, det annars går det inte bra. Nej. Kvinna, inte något annars. Något. Nej. Du kan se paradiet själv nu. Jag tror att det just vippar. Nu är det ja. Lite till ännu. Nej men vet, kom, back mer. Så när det syder tillräckligt så far det nog. Nu är det som mest. Jag kan stuva lite emot. Sådär. Nu är det fullt ut ska jag säga. Ja.
se hur är det där? Man kan se, det tar inte 10 hjulet där fast det först. Det är nästan som också som går nu. Ja, det tar inte 10 hjulet. 10 hjulet. Nej. Det går inte där med. Nu ska det där slå sig mot där. Ett mer. Ja, behövs det tillbaka. Det tar in här. Men det rajar ju nog det då. Då får det ju fritt på hjulet. Ja. Måste de mäta det där så man, för det ska vara samma ställe så stämmer det för det automatihågsen bäst. Så nu börjar sidan, det klippar ju. Det klippar just i hjulet och det där var det förra gången. Man kör rit fast med hjulet så. Lite bakom hjulet. Så bara Just i hjulet ja, man kör. Ja, man kan ta lite tillbaka det. Ja. Annars klämmer det emot det här alltid. Ja. Och där är något på höjden. När man klipper sen ja. Det ser man när man klipper så ser man. Lite högre, lite rakt. Tar den där gulaxeln. När man klipper ut runt det yttre varvet så brukar jag så lyfta det upp så lyfter man upp så här så där man cylinder lite så får man att det far så där mycket luft. Så. Det går det. Så tar det så satan i jorden. Här går det inte. Nej, det tar för mycket i jorden. Man lyfter upp och så det där. Ja, men det är bara yttersta varvet. Och det går bra nog tror jag. Man har så högt att det tar in. Ja, så det är ungefär. Och så vet man i hörnen som är stenar vet man så. Gulaxeln. Ja, det ska det vara det tjock. Nej, det är klart. Gul ja. Ska se. Let's find a PTO axle, otherwise nothing will happen. Otherwise it will not be spinning. Okay, the yellow one. I believe it's not that one. Or is it this? I think it's this one. It doesn't take too much power. Yeah, that's for the snowblower. I believe it's this one. It's either this one or that one. I think it's this one. We'll see. The right length. Den här. Fram till det. Vilka ska fram? Ja, där är bild. Den var inte så tung den där. Man får ganska bra morjot och in den igen. Säger man inte så att tvinnan, sen ska nu bita en fast, annars är det nu det utan tänder. Det är lite hampaton just nu. Man viker upp. Just nu är jag inte bara klippa inga på mig. Viker upp den så man rättar. It's toothless right now. We need to put the blades on still. Okay, blades on. You'll see that it spins. Then it should be ready to go, I think. Mot kvinnor kör framåt, så blir utan bilen. Ja. Och kvinnor kör framåt. Det höjden det kan vara lite så högt upp att det inte lyfter. Nej, inte så att det glider backen, så går det bra. Men högt upp det går axeln. Ja, så högt upp så. Man ser bra, när man sätter ner så ser man att det blir lite löst där. Ja. Så högt upp som det går. Men så att det ändå är löst där. Att det inte lyfter. Nej. Så blir axeln rak. Så jag brukar köra, ja. Där. Något där, ja. Mitt i millan. Kör det fram, nu är det just att det inte tar in. Det tar inte in. Ja. Då lyfter det här nu. Nu går det sakta, ja. Nu får man det spaken dra så att man inte... Förr var det alltid att så... Riktigt lite, annars så gör det så där. Far inte i... Nej. Alltid, inte undra på att det händer något. Hela alltid i farozonen. Nej men satan, de är bit. De biter fast. Då är det bara ett klipp då. Det är bättre det. Jag ser, men jag ser biten. Är de i bra skick? Det är bladesna i bra skick. Det är lämmar bara ordentligt. Det är inga smörjor. Jag tar blås lite. Ja, blås. Are the blades in okay shape? This one spins like this, so
this side. No, this one is not that good. It's not very good. This side will cut. It spins this way and this way. Den där är inte riktigt... Skulle man borde vända. Det här är inte riktigt 100% det här biten. Inte det är dåligt men... Ja. Inte riktigt 100%. Man kan vända. Å andra sidan var ny. Om man vill ha riktigt sharp cut med första gången. Det är inte så fett. Nej men det är kvickrot. Var det vassa så klippar det kvickrot klippar det detta. Ja. Om det är ovassa så blir det en slipp kvickrot. Man skulle vända om. Det här ser man i alla fall. Det här är det som nu. Ja, kan vända. Ja, jo, det och ja, det man kan inte. Ja, det var något special tool. Where was the special tool? Was it? No, see hyllan here. We need our special tool for switching the things. There it is. Yeah, that's a special tool. Special tool to switch the blades. Så det bästa alltid var kanske just T-fon och D-fon så att om det faller ner att man inte är under. Det är alltid bättre att vara här lag. Joo. Så om det pettar så vet du. Nej men vi byter här samma här nu. Så kan du testa lite på det här gräset här så är det bra. Ja. Så får jag imorgon sen flipp. Bara byter de där så provar man att det tvinnar, att det toimii, att inte någon remmar alldeles smäll. Ja, kanske. Vi hittar special tool. Skulle det i Millan det något som vridas bara. Ska man vrida det där ska man vrida på att det plåten kommer ut. Nu ska man skulle vrida det något under. Det måste inte vara ett annat håll det där. Ja. Men sådär ja. Jag kan ta dem. Sådär, nu ska det dit så tvinnar. Det här ska väl också dit. Så skär det här. This is switch the blades. This is the old. It's a little bit. It's not horrible yet, but we'll switch them over so it will cut with this side. This is like brand new edge. So you can these you can switch two ways. Then you can cut first this way and then switch them over and cut like this way, or like however this way it ends up there. But yeah, imagine that 6 of these does all the cutting, like very small bits, and they just stick out like this. That does all the cutting. Jag kan ta hålla all dem så kommer vi ihåg till flytta över dem. De är nya i flister nu. Nu lägger vi anakan. De är lite där. Det är någon gång tar det någonstans. De här är så billiga att lösa ett byta alltid nya bara så. Ny kant. De är nya. Ja. De här kostar något 1 euro styck så det klipper mycket bättre på den här vasskant. Ja, alltid byta. Det lönar inte sig att prova fusk med de här inte ska jag säga. Nej, sen börjar vi ta det också. Det klipper ganska bra. Så där står det. Så de här ska alltid upp sen. Joo, nyt täällä minkä. These go in the upper side. Det här var nästan dåligast. Där var knuten ganska mycket bort från det. 3 down here go up here and those go down here. Nu kan du ta dem så kommer de uppifrån så ställer vi dem ner. Hur man ställer tillbaka ja. Så blandar man inte om dem så ska du börja ta en. A little rust doesn't matter. As long as the cutting edge is. It's not even like sharp. It's like. But it does cut pretty good. Pretty sharp. Så är det väl lättast då. De där ska till annars, de där ska de ner och de här ska upp.
3 of a kind. Oh, these are made in Germany actually. Made in Germany, it's not even made in China. No. Made in Germany. 3, I got trips. 3 of a kind. There's another one underneath. Those are even more worn, I would say. Joo. Det var lite svårare. Ja, det kan det krokna. Det är taj. Nej, det är inte något. Det är tajnosten. Det är vad det kattaa vai inte jos det buga det är inte något. Det är taj något mera i det där. Ja, nyt kerro. No pääskö uppiin? Nej, selkeä on. Se video. Det tvinnas här. Det här sidan klippa. Ja. New side cutting. Det är text. Ja, niin. Ja. Joo. De tvinnas liksom ihop jo. Böjer ut lite. Joo, där är det. De har farlig millan det. Där. Finnas där ju och så är det rätt. Ja. Ja, fel. Nej, det var nog det är nog rätt. Ja, just här. Ja. Här. Ja. Texten uppåt sådär. Jag får meina bara att ena hålla ena så. Ena en hålla ena och så far det inte sekaisin, annars far man sekaisin. Där, så de där dit. Then we got new blades. Där ja sista. Ja. Jag tar den slangen bort. Om man klippar lite här, man inte klippar slangen. Nu är det här. Ska det vara? Lyft foten. Lyft där borta. Ska man släppa ner prov här? Är det lite gräs här så klipper det lite här. And test it a little bit, see if it cuts something at least. Then it should be ready to go. Ready to go or ready to mow. Nu kan man lite prova, vet du inte, nu spakan kan ju nog vara, vet du inte det. Ja. Mower down and then mower down. And check the oil, I guess. Check oil. Jag kan ta det till. Ja.
työkalun special tool we can put back. Special toolin, det var något hiat så. No, där. Häng den där. Man kommer ihåg vart det är. Check oil. 3 svenskar i 500. Ja, nu är det ungefär. Det är nu inte riktigt vad det passar. Att det nu är något i alla fall. Sen kan det bli att stå här bara för imorgon får jag klippa. Joo. Riskerar inte med det alla. Man tar 165, det just tar man gaffeln och pallen ut och gammal ut och ny in. Och den går med den dit bättre. Ska jag inte testa heller här? Nej, det går nog inte. Det är nog det är riktigt slät här. Det var just typ Det sydar lite hiot tror jag. Ja. Eller om man kör lite framåt. Man kan Tesa pyöräyttää vaan liiteneen så. Det är styrt och slänger in här. Ja. Bara en liten testi. A little test for a few second test. Ja. Det kan vara högt. Jag brukar ha med det där, jag brukar ta med det i bak bara så ser jag bakifrån ut när man gör det. Ja, jag brukar ha det där manuellt bara därifrån si med det där si man. Spin it a bit. It is spinning. Not shaking too bad. Ja. Now when drive forward, it should have mowed a little bit in front of the mower at least. Yeah, it's mowed. It's working. It did mow the grass. Ja. Ja, så imorgon får jag klippa. Ja, man ser när man klipper tillbaka. Det kan bli ganska långt som möjligt nästan. Ja, för när man kör så drar det sådär. Ja, det går åt lite. Om det är någon lite så kan man backa. Ja. Så att det just bara är löst där, ja. Ja. Det var underklipparen där. I can see here, but don't put your fingers in the wrong place there. Mowing thing. Free spins a bit. Vi tar det 540 riktigt på det klippan. Det var man stämmer något liksom 400 var det istället något 1500. Vad du det där vilken det är 4700 var du brukar köra. 2000 var det 540. Jag tycker att man behöver nog inte ha liksom. 1700 jag brukar köra. Ja, då är det ju något liksom. Så det, man hockar och klippar och det får under och det får under 1700. Då tvinnar det något liksom. Då tvinnar det något. Man kan ha lite min 1700 var och något sånt. Tvinnar det då liksom med det klippan kan vara. Ja. Då när det får under 1400 var så hockar man det på klipp dåligare. Tycker jag att jag hockar. Men det är ju rätt det där. Där, nu stoppar jag tvinn.
ja. Där står att aloita niiden vastuun kierros luku 540. Jo. Ja, men det kan nog klipp med lite mindre bara. Jo, nej, men när man kör på åkern så jag kör alltid med handgas 1700 varv och hela tiden samma gas. Ja, För att, men max 540 då. ja, men det är bara man inte har full gas. Nej, 1700 000 något sånt. Så det behöver fullt, men max det är max. Men så när man med handgas så bara man har samma gas så drar det inte och bromsar det där hela tiden när man kör. Remmarna, de är bra. Ja, att det inte slirar. Ja. Jo. Det var 1700 fast det också. 1700 000 8, så man hakar och det klippar Och vid det där slår ut så back med samma när det. Ja, man backar ja. Det bryter det axeln så. Därför är det käktingen att det inte far riktigt fullt ut. För Nej, då skulle det fara sönder. Ja. Men det var nog när det just stod så var ju allt olja i när det stoppade. Nej, det syr nog neråt de lägre. Det var de yttre änden oljan. Men det var inte riktigt flat. Lite där, men nu fin. Man måste prova med vatupasset på balken och se med. Annars inte stämmer det annars. No, det nog Ja. Det är ännu som syrar det de jag tycker. Jag ser ännu sånt att det är lägre ner de. Jo, det är 3 cent. Ja. Det är bra. Det är nog skick. Det bytte för några år sedan. Ja, vi klippte inte något i förra året. Nej. Den har blivit ohållta när det var biten fast. Jag brukar fick mörja på. Ja, nu kan biten kan ju nog men man lite kan man ju bästa skit. Men nu börjar man tvätta i år när man ligger borta. Nu är det körbart. Ja. Mitt i år. Det är riktigt, när man lyfter upp armarna så, och så det här tar det lite där om man lyfter upp det här. Det skulle kunna vara, det här plåten skulle kunna vara lite. Rätt jord. Det är lite. Ja. Man ser att det tar lite. Det skulle kunna vara lite. Det är bara plaster som tar i. Det där Ja, det där lerputtar lite. När man lyfter upp eller man backar så när man är närmast. Nej, det är när man lyfter upp. Men man måste lyfta upp det så här först för att du kan vika. Man kan inte vika så här först och lyfta. Så bryter det där som är backar. Men när man backar så är det ner så tar det inte i. Nej, inte tar det. Man ser ju nu det inte bara tar det när man backar. Det är när man lyfter upp så det är ju inte något på det sättet. Det är lite nära, jo. Ja, Och de är i tanken nu. jag kan se kanske tankar för erfaren. Men nu kan jag inte ta slut i det 2 år. Jag ska se, ja. Då tar man dit från till. Dit var nu. Och sist lade vi annat fullt då. Och så kort så var det nu, så slutade det. Börjar ta matpass, sen börjar ju paini med Se det där olika ser ut. Men sen imorgon kommer jag bara och se hur du kör det där med det GPS. Jag kan köra annan biten fast sen om. Men börjar paini med de där pannorna ut och in. Ja. Nu ska vilken det där, ska vi ta den där handvinschen eller ska man ta den där gul, den där med kätting till dra in? Till få pannon ut och in. Jo, men det behöver nog tänka nu. Nej, nu på eftermiddagen tänkte jag det, för att imorgon klipper hela dagen. Nu har man bra tid att göra. Är det gammal? Ska vi skruva rören loss? Bort i de där som brast och bultarna färg. Va? Nej, nu är det pannan. Jag ska i brosk imorgon ännu. Nej, men nu kan man ju börja sen dig. Nej, inte det något. Inte för det mitt står så länge då. Nej, men så att man bara får, så att det, ja. Jo. Det brukar, om man kan laga det så brukar det bra att laga något annat Jo, så... men det är gott att laga det här. Till bork i 4 borrar där. Och det var hela dagen där i borren. Man var i mitten och så större bort. När bulten brastade gänget i den gränsen. Bakom så brast bulten. Det där värmesidan. Borr. Det var 4 som brast. Jag provade. De kan laga det nu. Det ska borren sidan. Annars är det bara att man tar gaffeln och 105 lyfter man det gammal ut och sen tar man det ny in. För det ska allt det där beden ska ut ifrån och det där och den där bräden och rum för det. Ja, så kan man fast om man börjar sen efter man klippt om man flyttar de vedpallarna sen dit från. No, men lika ja. Det är bara med gaffeln kan man fast i det där, det behövs det. De går till flyttning nästan. De plogen i väg då, det går. Nej, de går nog i milla. Men det är om det kommer att lova regn till lördag så de pallarna skulle bra, för imorgon skulle det bra att flytta med det taket ja. Pallarna. Man får ju 10 stycken i alla fall. Titta här inne. Det där, det var gängarna, det var odling, gängarna. Nu är det linjen fast det var så mycket inte bort odling.
får det mycket gäng med vind. Har pumpen börjat läcka? Ja, det glaset var... Det är bara som masirollen. Det ska Ja, jag hade lossat det. Det ska komma när man får, det är lite, man ska lite olja till, det ska vara 0,7 liter. Ja. Det ska komma där och tvinna, sådana blubb där. Man ska fylla lite jobba och torka där. Kanske man har sagt det. Sen ska spruta Det är bättre efter ryska. Det blir som mun kör rally nu, det är just när om det nu kommer regn så växer det som de rallit. Man letar att stå där bara till tryskande för man. Så det är bra för sig när det är stubb. Så. Nej, men det kan man, ja. Så mor om man inte ser nu. Så det där, uppe i dit får man trutan utifrån. Nej, men sen efter. Sen på hösten har man alltid i världen åt den på hösten. Då blir det plöjan dit stå ännu längre. Ja, det blir det stå dit. Nu ska man ju kunna köra den dit och så. Jo, så är de bra. Där och ju. Jag skulle inte köra nu när bra det växer de bäst, man vill inte morgöra något med extra nu. Nej, men det är ju det som sprutar med det. Men skulle plogen rymmas där då? Det skulle nog kunna gå det. Nej, de där pallorna ska jag kasta upp en. Pallets, we gotta throw the pallets up. Jag körde sprutan och så får man det plöjan upp dit. Jo, men så det är uppe i vind i höger och sista. What was the pro move here? Ladder should be short, I think. Det där var det där underliga. Men här är det är sådana kevyt pallar. där är såna där i 4 ännu. Ja. Nästan de första inte så mycket. Mutta mä följde sprutan så nu dit så får man det. Jo, då kan man föra men man backar in så här som bara här. Let's see if this works. But not against the outside wall like that. Didn't know they stack pallets this high. How many pallets do we have here? 1, 2, 3, 4. 21 so far. 22, 23, 24, 25. If we can get these all up there, then there's like 25 pallets. 25 pallet pile. Then we could maybe put the plow here. Maybe. It's not against the metal though. No, we want it so it's not against the outside wall. Probably put the pallet on the ladder a little bit longer. Oh yeah, now this is it's gonna max out there. That's not good. Oh, it's like they pull these out a bit.
So this one goes, stay stable. Where's it stuck now? Now it's stable enough, then we only got 2 left. Almost up to the window. Now it's definitely starting to be pretty warm weather. Ainakaan väga niiski maksu. Se står där. Så får man se dem alla. Väga rumliga lagumin för de plåtarna. Nej, ja, de sätter nog inte massor, men de är alldeles fultra nu. Det blir det. Något, så jag har inte funderat. Men kan jag använda den? Jag funderar om man skulle lagt bara nytt tack eller sätta plåtarna på det där taket på det där bordtaket, så ska man få en stor del att gå. Det skulle nästan vara inte all, men det skulle vara... Det här är sönder. Nej, men så skulle man slippa av med plåtarna och få taken lagat med samma. Så skulle det vara liksom... Varför inte när man har dem? För att om man sparar dem till vad annars sparar de inte något. Jo, nej, men då går de åt sådana ställen. Den var sönder, den vet jag inte om man vill säga att han blev fattig ved. Det är bortet bra. Det är lite romun. Det är romu eller så är det ved. Något så att om man ska ha plogen där så får det inte vara något extra. Man kan prova när man inte är uppe vid. Man kör dit och Ja. Nej, jag får nog det bara. Ja, det pette just fel tid. De här pallarna är tyngre än de andra. Den här kevyt pallan är lättare. Det är så högt upp. Så här går det nu. I got all the pallets out of the way. Här är det bra med rum nu uppåt i det här. Taket tar inte igen. Så det är mer rum. Det plogen ryms nog där, ja. Man kör dit så får man nog. Men nu, han kör inte där lite. No, men vi har inte, man skulle med annan traktor. Men sen är man lägger fast på plogen. Ja. Back the trailer, back in with the, got some spare tins still. We gotta figure out what we do with those. I think I have a plan, but we'll see. Once we get the grass mowed and the new wood burner put in, and then we can figure a few things out about the roof tins. Because back in the barn there we got a little bit of like new black tin also, so could use that first also on some. Either on that building there's still like a tile roof, and then we got the really old smoke sauna. Could put some new roofs on those maybe out of these, like newer roof. We'll see. Maybe the next summer project. But we can unhook this and we can put the forks on this tractor actually. Lift the firewood pallet out and some stuff. Vi kan ta loss den här, sätt gaffeln fast den. För det gaffeln fast och det behövs till nästen då.
Vi kan sätta gaffeln fast den i det här så kan vi... Nej, jo, okej. Okej, ja, det är först då, ja. Sen kan man. Ja. Ja, det går, det är inte något shit. Det går nog bra på armen, så mycket att det går, jag tror att det går helt innanför. Det går helt innanför. Jag tror att det går helt innanför. Det går helt innanför. Det går helt innanför, får man dörren fast. Lite, upp på kar så att det kommer innanför dörren. Det går. Det går. Det går, ja. Det går just vad du får baken upp att kroken är innanför dörren. Så. Där är bra. Nu jag kan sätta foten. Jag ställer foten ner. Och så kommer dörren först upp. Det ska ganska långt ner. Är det bättre att sätta den lite kortare foten? Nej, inte. Är det där bättre? Är det här bättre? Att det är för den nya traktorn är ju högre upp. Ja, det är ju sant. Att man inte lämnar det så högt att man inte får det med Det var här som var lite lyft. Jo. Men bara för att det är nästan att det blir för lågt. Den där far inte så lågt. Nej, men den andra traktorn får man nog från backen nästan. Ja. And he'll take the sprayer, put the sprayer away. We got like it's big time equipment shuffle today. Moved most of our equipment around. Not all equipment. Ja, matpausmilla. Yeah. Put the sprayer on, then we can take the sprayer. Masio, where's the sprayer? Ska för det slungman. Ja. Yeah, we'll just pull this out so we can. This one also goes in the other barn. We'll just yank it out so we can hook up to it later. This one also at some point probably goes in the one only barn that is kinda in good shape. This is all equipment that is used very rarely, so doesn't need to be close at the farm. Nu räcker det. Så sätter de i ledun så att det här blir bakom för att det sprutan behövs nog oftare än det här. Det här är bara riktigt vara och så. Ja, eller ställer du åt båda sidor sådär. Ja, nej men det går nog med det nyslung. Nej men det går nog med det. Det finns ju alltid bakbrä finns och det finns några andra sätt nog som går. Det är bra att jag har någon till när det är rum. För det behövs ju nästa år. Det var det flera år. Ja, nej men slungan behövs nog mer än det andra tror jag. Sådär i medeltal. Nu är det lite moln bra så blir det inte så hett. Och så det ska blåsa idag. Det är riktigt nog bra med det alltså. Man kan få på ena sidan och en på andra sidan så går det lättare. Sätt fast. Det är tiukka. Nu ska det lättast i hållet fast. Ja, var det lättast att sätta den fast så ja. Par bollar, ja vad det skulle vara. Men det går nog väl hit bara, det är ju inte bara till flytten.
Var det lättast att sätta den där först, ja. Ja, är den här så spänd? Nej, ja. Ja, man måste komma så där, ja. Det var inte gå bra patent den här. Det är lättare att sätta den, skulle lättare att sätta den fast här och sätta andra änden fast nästan. Men så där går det nog. Nu är det så kan man vika. Det går bättre. Ja. Det är lite upp. Hur ska den ha slangarna? Ska den på den där sidan? Slangarna på ena sidan. Lägg ut upp. Ja. Så blir ägaren nästan klämd hit. Lite uppåt. Där. Nu får det här sidan bara. Det här sidan får den. Det är något sprintar något. De är dit. Lätt att ta det här hela keikan bakåt. Det är en sprint hit. Att det är inte riktigt ena sidan, bara det är inte riktigt vilt. Den tar i. Men flyttar ut. Joo. Ja, den tar i dem där i. Siellä voisi tehdä, niin sen söder slumma, niin joo. Och någon rally. Lägg nu så att man får dem båda. Jag tycker det sprutar man där bakom det rästa och sen kan det slumma på andra sidan, liksom man det välter. Jo. Och där mitt i. Ja, vältar det. Den behövs oftast. Det Det, ryms inte mycket mer sen med. det är full, ja. Så det åt är du full. Som om man flyttar bara ut. En kärra som går där. Men så... Så blir det. Vad var de där dörren? Var de 3 meter dörren? Priserna, ja, dörren. Det går inte med. Now it's food break, I think. Then we'll see. I can do probably some garden stuff in the afternoon today. No, this one has come loose. Så lägger plogen i det. Man kallar den där styltarna under dit. När plogen di? Ja. Nej, di. Där innanför dörren. Man kör in och där så jag tog pallar bort så får man det innanför dörren där, plogen. Så håller det. Det är så det brakar i golvet. Man ser ju när det här golvet så det här, det håller inga stora konet. Det har bultnären loss där. Har det kommit skruv loss? Det har den där brostilla kommit loss där. Jo. Det var så att de ändrade lite rutigt. Det kan hända att det kommer skruven loss. Det är rutigt, lite rutigt. Var det rutigt det enda? Det kan hända att det var lite rutigt. Men det sista av skruven av brostilla kom ut ifrån. Det är loss. Det enda kom ut eller så det. Hur har den kunnat brista? När man gasar in där just det spurrar där. Den sista var bara lite. Man slår spikar där. Nej, men man kan prova de där 12 cent. Det kanske vi satt så kort. Man ställer 12 centar där om vi har så att det var rejsligt i det annars. Nu såg den loss. Ja, nej, men det är nog för att det sista bort. Är det något gott frusit och lyft? Nej, men den är där mitt på den, vet du, den är i luften så man kör upp och så vrider det traktorns vikt där så den är lite i luften. Men det är det sista man kan ta bort den om det blir mycket större. Det är bara att köra in. När kom? Ihan i kuntoon. No mä siimun hiilitä. Jag kan rensa i trädgårdslandet idag på eftermiddagen. Joo. Tää on jotain maatpaus nyt. Tää kamera jag kan laga lite trädgårdslandet idag. Still a little gardening in the afternoon. Put you guys somewhere here, then we'll take like lunch break. Luncherino break.
break.
things. Back working here. This. A little garden check here, then we'll see. We might put the firewood pallets under a roof today also, we'll see. We'll see what we do. John took the sprayer at least, put that away for now, we don't need that anymore this year. Let's at least irrigate this stuff, and then we'll check the bigger garden if we need to weed anything. I did irrigate all the outside and even the test plot on the field like 2 days ago, so we should have good moisture there now. But here you pretty much need to irrigate like every second day or something like that. If we dig down, well, there's okay moisture, but we can put, I think we can put a little more here. It's pretty warm now. I got these roof windows open because otherwise it would be too hot inside here. Even now it's like almost 40 on that one. We could even maybe leave this big door open today. Oh, I don't have the shovel here anymore. Need something to so it stays open. But maybe it's okay. There's some clouds, so I don't want it to be too hot inside here. Okay, we should probably clean this one first. Even when I have the roof on here, there's still some junk coming inside and getting stuck in this one. I don't think you can pop this loose. Or can you? Get a little bit of the junk out from here. There's one of these that's kind of withering away. I don't wonder if too much water, too little water, or maybe when we planted it outside here, maybe it took some damage. This one here is kind of seems like it's dying, but if it's only one, the other ones like these look okay. Basically all the other ones look okay. Maybe it's just the one that's a little bit weak. So I should irrigate maybe a little bit more. At least here it was a little dry. A little bit more.
Then we need to build some sticks for the tomatoes also soon, I think. Support things. And now it's only 35 when you have the door open for a while. Wonder if I should take just something to keep this open. Today is probably the hottest day, so we could have even the door open. Don't want to cook our plants. Maybe put this weeder. I think I'm gonna need the weeder, but we got the shovel here. See, now I think there's a sunflower. Now we're starting to see the sunflowers. There's one. Here's probably nothing. There's one. There's one. Yeah, irrigated this a couple of days ago. Got good moisture here underneath. Can put the shovel there holding the door open, I think. We can do some weeding here maybe. This should keep the door open. So it doesn't flop around. It's not super windy today, thank God. Just a little bit windy. Guess we should weed this area again. There's some thistles and stuff that have come up again. I guess I'll just weed this center area here this year. Kill the weeds since I don't have anything more to plant here in this middle area here. We can just keep the weeds out this year, and next year it will be easier with less weeds.
works good once you don't let the weeds become too big. And this weeder's pretty good. Here I did irrigate this, so this kind of got some water, I believe. There's some good moisture here too. But mostly I tried to irrigate the stuff that we planted, which most of it is very visible now. There's potatoes, here I put something later, some like lettuce and some stuff here. But the other stuff is actually becoming visible now. I believe this was lettuce here, and then this is probably dill here in the other, this row. Or maybe this was lettuce. Don't even remember. This potatoes here seem to be growing pretty nicely now. Irrigated, ooh, did irrigate a couple days ago. Seemed pretty dry there already. But now we're hoping for a bunch of rain on Saturday. We'll see how badly we get disappointed again, but especially the big fields could need. They could easily take 20 mil, 30 mil, 40 mil, no problem. Just suck it all right up. Here in the garden I have irrigated, so it's not as critical here. Strawberries are looking nice there. They've really grown now in the last week.
But the potatoes, it seems like each and every one of the potatoes have started to grow. I don't think a single one has not germinated. There's maybe one, maybe there's a little bigger gap there. Otherwise I think every single one has germinated, so 100% germination on the potatoes. Pretty good because the potatoes, they generally have a pretty good success rate when you put a whole potato in the ground. As long as it's not like rotten or anything, it usually has a good chance of succeeding and starting to grow. Just do a kind of weed the biggest weeds here now. This weed looks like carrots, but this is not carrot. It's a weed. Carrot-like weed. These are pretty easily visible, the onions. Lettuce. Lettuce is not gonna take long, like maybe 1 week we can already take something from this. And whatever we have here, this may be the carrots. This is still a weed. This might be the carrots here, kind of hard to tell. Or it might be the parsley. The parsley usually goes really slow in the beginning. Yeah, it's parsley. I think this is parsley here. Yeah, this is parsley, so we can kind of weed in between.
Might wanna go there back and check now if John is getting the. If we put the plow in there, then we can start putting the pallets away. Then we can come back to weeding later. It's kind of an in-between job. You can always do this when you're waiting on something else, or yeah, just for fun. There's just a little bit left here to weed. And it's not too weedy here. In any case, just a little bit of weeds. But yeah, we can go take a look at see if we can get the plow inside and see if we can get some firewood pallets inside. Now they should be pretty dry. In case it accidentally rains after 2 days, then we would have some dry wood under a roof. Lawn would kind of need to be mowed, but it's way too hot for that today. I'll do that some other day. Or is he gonna put the snowblower away still? Maybe he's gonna take that one first. Then we can actually go back to weeding. Jag är för den här en senpallon. Här måste kulorna bytas. Ja, det går inga med små. Sprutar man sen. Ja. Med traktor. Det var tappet. Det här ska få traktorn. Det där och den där ska alltid vara traktorn. Insats. Så är det vissa man kör som har printat själv. Så att man inte blir hotad när man har rätt något så. Med traktorn har alltid med. Man ska köpa buy more balls. Alltså den där sidan först ska man stu lite sen. Ja. Ska du ramma lite hit på det? Ja, och ramma lite nu. Där nu uppåt. Det går att lyfta. Där. Ja, den svingar riktigt våldsamt. Ja, det är precis. Där. Så det är inte riktigt far våldsamt. Våldsamt från sida till sida. Det är perspektivist. Jag är inte riktigt. Det hålls nog. Ja, men det är bara att det är inte våldsamt far från sida till sida.
någon balk. Här är en tät upp, det är helt tät. Det är likadant Thomas cykel när jag lyfter den upp och så kom det från cykeln ut ifrån ramen något. Ska det bli sönder och inte? Ja, nu inte det metallslungor far nu inte sönder. Här var det bara det här valket. Det är vatten in. Så nu blir det sönder. It's peeing. Så lite så stoppar bort sen. Ja, inte det. Där är ett stort upp. Joo. Den går inte använder den här. No, det är axeln, det är krok och det är... Jo, men det går till använder. No, det går till annan, ja. Det förstör inte något. Sån här. Det vibrerar. Det är aika sån här det är värsta för voimaa sitä, det knyckää hela tiden. Mycket värre voimasyta, det när det inte är linje. Nej, men vet du innan, när det knyckar så far det sönder in i traktorn, så det är kiva att fixa. Att det är så här, så kastar den här, inte så här. Ja, men sen när det bogar så tar det med mindre, så blir det sån här knyckande vibration. Vet du, Jo, men det knyckar och det att axeln är så här, det är mycket stort, det är mycket värre där, så att det inte är rakt axeln. Nej, men det far bara det axeln där utanför, det är lätt i byte. Men när det far in i traktorn ska det vara hela traktorn i bitar. Det far inte sönder och det där. Visst. Det är bara lagren här. Det är lagren som tar emot det här. Jungan börjar vara lite farsta också. Men nyt se här on Så tar vi ut här och påven. Joo, stänger dörren dit. Så stänger du. Så är det så att Jusmara dit på det här. Kanske man får den Jo, bilen. resen någon gång när man hade när du har klippt det där färdigt. Med Joo, man ska takes må lyft ner. Jo. De där kan man ta hur först då. I något sånt. De skulle först Och elda dem. de skulle först för de är torra. Jo, om man tar nu det där som är in och inte kvar dit. Först och sen de där. Ja. Så får de svart, för de har väl två där. No saa jordmyror är det alls ställ. Jo. Sen där ser man. Aika håll in i Här backen. är mångställ ju. Ja, måste hur mycket? Det är huset va? Ja. Jo, det är i det där växthuset och i multi i växthuset. Det är såna gula småmyror. Det är utanför fönstret. Börjar de för in med det håller in i villan fönstret. Ja. Ja. Alls ställ. Ja, vad bor dit. Ja, men nu ska de komma tillbaka och prova den fast. Här var det. Ja. Det kan nog gå där. Jag tar lite oges bort till trädgården. Ja, man vänder åt rätt håll. Men hur blir det? Ja, så där blir det liksom. Det är bättre åt det där eller åt det andra hållet. Där, där. Prova. Man kan ju vända sen och se ju. Man kan vända på det här fast där. Det oljan som stod fast. Do a little bit more weeding, then once he come back from that, then we can try to put the plow inside. Here you see the spruce. This stuff grew this year, or is growing right now. The lighter green. It's very visible right when it's new. So this is last year's growth, and then this year it's growing this. You can even this newest, when it's like green like this, you can actually eat it. It tastes like salty lettuce or something like that from a spruce, but it's only kinda edible when it's right very new. In the fall this does taste very bad already, but yeah, you can eat this even. Basically salty grass. Yeah, old needles you don't want to eat, but the new ones, they're kind of soft. Soft needles. Oh yeah, wind's picking up. Hopefully some surprise showers today would be very welcome. But I think we're gonna have to wait until Saturday at least.
Yeah, this is deal. This is like some beans here. Then maybe this might be the carrots here. I don't see too many, but there should be some. Then the last rows here, I think it's this stuff. Should be the, whatever it's called in English, it's like kukkakaali. I believe some of these were eaten by some bugs, I think, because we planted definitely more than this. But yeah, these look like, this almost looks like canola, like kind of big canola, so I guess the same bugs that eat the canola might eat this stuff. But at least there's something that I see here. Yeah, some of the leaves you can see here. That's definitely some little bug that's been eating on that. Excuse me. Yeah, now this weeded that we did the weeding, and now it's starting to look better, like it's coming back up. But rain on this would really perk it up. We can take a look there, irrigate a little bit of a test plot there, out on the oats also. But yeah, here where the oats were smaller, it kind of took a beating when we did the weeding, but hopefully it's coming back. We plant more than this. Or was that the last row? I think might have been this. Is just nothing here. Just weeds. But yeah, these guys. There's one. But these will grow into the big kind of head type deal, so you don't really want, I don't want too many of these, because yeah, you can't really eat too many of those, I think. There's one that has been definitely eaten a little bit. Just weeds. There's one alive still. That's about what we can weed with this one, I think. First we need to do hand weeding. Like you can do this like between the rows, that's already like most of it. Then once it grows a little bit bigger, then you can clean the rows a little bit. But yeah, it's pretty easy to do the weeding. Then we can just go in the rows like this and check the weeds that are in the rows that you can't pull with that one.
Here we irrigated. It's kind of dry already. But yeah, if it's gonna rain on Saturday, if it's not gonna rain on Saturday, then I will irrigate this again on the weekend. Should be fine for now. The roots should be there where there is moisture. But yeah, today's like today. You don't need too many days like today, and then you need to irrigate again. Just weeds here, I believe. There's one, man. There's one that has survived. This looks like oats almost. There's a seed right there. Yeah, this is oats. Look how strong it looks like when it got some rain on it. It's almost like it's grew like 2 straws. But yeah, that's how oats could look if it gets a lot of rain right away from the start. Looks pretty strong. I mean, there's a little bit here where I irrigated it. A little bit of water went there. Oats look kind of good there too. One seed must have flown in here for some reason. Just weeds, that's maybe one here line. But yeah, that's pretty much weeded, the whole thing now. You can always go closer, and I think this is carrots here. Yeah, I'm pretty sure this is carrots here. But this is a weed. Like this is weed, but this is carrots. Looks the same, this is just bigger, but I'm pretty sure that's a weed. See carrots there. I think we put carrots here. Here at the end, I don't know why it didn't grow here. Maybe the strip wasn't here anymore. Ah, there's nothing. The carrots came in like, the seeds were in like strip kind of things. Here there's better moisture. I think it was closer to the irrigation device thingy. But yeah, that's good. Then we got the beans, they're pretty big. Should be good. They have also been definitely eaten by something, but there's at least a few good ones. This is dill, that's usually grows really fast, so that's fine. And then we have, yeah, that's the parsley I thought about earlier. That's well weeded. Then we got, yeah, these lettuce is also grows very fast. From here we can almost, now you could take a little bit to eat already. Lettuce grows really fast. Also tastes really bad when it's a little bit older. That's why I planted more there later. And I might plant even more even later. But yeah, now basically weeded. It's in good shape now, ready for the rain on Saturday.
strawberries look nice. They're flowering a bunch. Every flower should technically become a berry. So even if I don't have a lot of strawberries, there should be quite a bit of berries here. But yeah, I guess we could take a look at the big fields a little bit here while we're waiting for John to come back. Then we can try to get the firewood pallets moved. Firewood pallets moved, and he had a plow parked and all kinds of things. Yeah, here on the very edge here, there's some oats here. Definitely, it's definitely struggling here with the dryness already. And we did the weeding here, so it kind of, some of it will come back up still. But this is definitely smaller here. Already there it's bigger, and then if we check the spring or the fall plowed, then it's gonna be even bigger there. But I mean, a heavy rain here on the weekend could still kind of save this. It's not gonna be record yields here by any means anymore. It's already been too dry. But yeah, if it rains within the next 2 weeks, then it could be still somewhat saved. And then yeah, if it does not rain in the next 2 weeks, then it's gonna be another disaster year. Yields probably closer to like 2 tons per hectare. If it rains now, we might still get like 4 tons maybe. But you can forget about 6 tons per hectare, I think, this year. It's been too dry. Yeah, so here I irrigated a couple of days ago. One circle here, and then further out another circle. I think it's, I'm going to try to irrigate, it's maybe 10 meters wide here and maybe 15-20 meters long. This like rectangle here. When we harvest this field, we could try to harvest everything else and then harvest this as a separate little piece and see how much it would be if this would be the whole field. Here it's already perking up a lot better when it got some water. If we dig down here, yeah, here you can see there's good moisture right below the surface. And the stuff that took a little damage is like recovering. Could remove this one, put this, doesn't need to be here in the field now. But yeah, I did a circle here in bad dirt and then with the circle there in the good dirt. Here it could still be like 5 tons per hectare maybe. Good dirt and good amount of rain thanks to this one. And then you can see the really bad stuff here. It's good to compare always every year. Good soil, bad soil, irrigation, no irrigation. See what the difference is. Just for like testing purposes and just showing you guys how big of an impact the rains does. And why I'm always like, rain is good thing. Most people are rain is bad thing. I'm almost always rain is good thing. Only when you try to harvest, then you don't want rain, because then you need it to dry down. But the whole summer, rain is a good thing. I think there's some song about that too. Rain is a good thing. Because yeah, without rain, if it would literally rain nothing from when we put the seed in the ground to harvest, then there would be nothing to harvest. So the rains are quite important. Quite important. But yeah, it's starting to recover here. There's a little bit flattened, the smaller stuff. It needs, with some rain, it would recover even better here. But yeah, out in the better soil, I mean, it looks okay there. It's gonna look even better if we go check the fall plowed stuff. But this spring plowed, I mean, this is rain on that now, it's still like okay. And yeah, we can again do some comparisons between different methods and different seed. And here we put no fertilizer, and the
on the other field we put some fertilizer even. You can see some of it is just like under the dirt. When when I did the mechanical weeding and this is pretty small, then some of it gets like buried a little bit, but it will come up. But yeah, as you can see, if we dig down here, like there's no moisture. Needs rain bad. Needs rain very, very bad. Even the ditch is like there's like all kinds of green stuff growing on top. There's a little, but it's like standing still water at the bottom. And it's all the time like drying down. There's no flow. But yeah, here the oats is a little bigger. We didn't do the weeding here, so it didn't take that damage. But then we did spray it a couple of days ago, if you watched the pod. And you can see here's one track where he went with the. Here he drove with the sprayer, and now you can see like he drove over this. Like it's recovering pretty good now, even without rain. So once it's small enough, then you can do the drive over it and it doesn't actually take that much damage. It looks bad when you just drive over it, but as you can see, you can't even see the tire tracks anymore here. A little bit here, but it will, like, especially with rain, it will come back up. Let's see the moisture situation here. It's maybe a little different color here, but the roots are like down here in this stuff. It's starting to be pretty dry. It's a little bit better than the spring plowed is even drier, but this fall plowed, I mean deeper down, hopefully the roots are like down 20 centimeters, like deeper than this. Hopefully there is some moisture down there, but rain would be very much appreciated. But the other, I mean, it looks pretty good so far still, but without rain it will definitely, like soon the plant will decide, like, am I gonna produce 20 seeds or am I gonna produce 10 seeds? Like that time is in, I think, very soon. I'm not super expert on when it does the choice, but it's very early. Might be like right now or very soon. So if you would get rain now, a lot of rain, then the plant is like, I got a lot of moisture, I got the energy, let's produce a lot of seeds. Then it can produce 20 seeds. But if it's dry like now, continuous dry like now, then it's like, okay, I'm gonna die here soon, let's produce 10 seeds. That's I only have energy for that. So that's why it would be so important with the early rains. Then later in the season it's not even that, it's important, but it's right now is critical times. This is already, plant is already, it's already up to like 4 leaves. I think the 5th leaf is coming out. But yeah, other than that, looks good. Just missing some rain now. We did spray the nutrient here, so it's ready to go. But yeah, let's try to put the plow in there, and then we can try to move most of these in there, I think, under a roof. I'll take the trailer out so we can try to put the plow in there. Nästa om man kör härifrån så får man nog här det och det plogen, men nu kan man ju prova få den hit. Om man inte får det ifrån ska man nog sätta den här bara. Om man ställer den, vet du, sådär. Man kan prova först hit
Men så om inte det går ska man prova hifrån. Johan ska man prova här. Ja. Jag provar först köring på tiden. Ja, nu skulle det går nog dit. Bra plats där. Det skulle nog borde gå där. Nu ska det gå. Lite bak. Bara framåt dit. Yeah, because we have, det är nog det rym, när man kör dit så ryms det nog. Det skulle nog borde rymmas. Man slipper allt dit tills får man lite backa sådär så. Det är inte så tjocka, bara det nu kommer ungefär innanför det här linjen alltså. Ja, om man får den dit mot att det bakändan är dit så kommer det bara där tills. Mm. Jag tror att det går. Det här är nu inte vägen. Det skulle nog borde gå, ja. Ja, den är sådär den betar väl, ja. See if we can fit this one in here. It would be nice to get it here on solid ground. We had it up there on the wood floor, but it's kind of sketchy to go up there with the heavy tractor. Would be better to have all the heavy stuff here. Det om vi får squeeza in den här. Då, om man slipper dit, så skulle man borde gå där. Där så blir det nog helt i övan hit. Se. Det blir ju, när jag var i trädgårdslandet och rensade just det var det 10 minuter så var det tillräckligt hommat. Man har också att det blir varmt nu. Tar lite, no, det tar lite i men det går nog nu. Ja, nu går det och sväng bara. Se di hur långt han kan köra framåt. Man måste ta lite framåt och bakåt säkert. Stopp! Det är så långt som man slipper dit så man tar lite hit så. Se att det inte tar i dit fram. Nu kommer det bra nu. Om det inte tar i dit så. Nu bara rakt. Eller ja, det inte tar det vidare. Nej, inte något. Bakåt bara. Halv meter bakåt ännu. Kanske hiåt lite. Där, man kan riktigt nära backen. No se riktigt ner, det är nog nästan nu, riktigt lite bakom, men det är nästan. Nej, utan man ska först, hur var det man ska ta loss den? Nej, man ska först sätta ner, ta det här loss och sen lyfta upp på nytt och sen sätta det här. Så sätt ner bara nu. Lite bakåt går det nog ännu. 10-15 cent. Nu är det bra. Ja, nu bara ner. Ja, inte gör det något. Det här loss först. Jo, loss först. Jag gjorde loss. Och sen fort ner. Så var det. Det går, man måste lätt vara bara där först. Det tar, man måste ta slangarna först. Nej, inte traktorn. Ja, går det förbi? Knorta förbi. Nej, det är annars inte. Och så lägger jag upp. Ja, dit. Måste man gå milla. Just det. Och så slangarna. Så nu kan jag sätta foten. Lite upp så att det här går, ja. Nej, sådär, ja. Ja. Där ska man ha det trädslutar runt. Nej, inte behövs. Här är så hård backa, det håller bra. Där. Nej, men nu på nytt ner. Ja, får de där glimparna. Slangarna loss och de här, ja. Ja, det är det kila hiåt här.
ska ligga ute. Nej, släpp nu blir det löst. Nu är det löst. Så det är annat. Så slangarna är nu bara så är det bra. Så är det bra. Ja. Det går nog just, bara rikkaken ska vara ut så man ska se den före den rikkaken skulle det gå till ännu bättre. Ja. Rena. Ganska ren ska jag sätta här på direkt. Flagg idag. De här banorna går skit. Det går just bara när det stoppar ut. Sådär ja. Det är lite på tiden man kan inte titta ut. Nej, det sticker lite ut men det går nog. Allihopa. Ja, det är den sönder det där ja. Got it in here. It's maybe sticking out a little bit there, but it's fine. Jag tänkte lite är det ut där, men nu man flippar nog förbi där med kärror på. Största tiden så står här bara en traktor. Nu går det förbi ja. Inte det mycket, det är kanske 10 cent innanför linjen dit. Man kan köra kipsar lite på det sidan och så går det nog. Största delen av tiden så här är bara traktor. Got the plow squeezed in there. Now it's all, most of the Tetris species are back in. Ja, rymslen dit. Rymslen dit. Inte något annat, det är ju om kärrorna här. Ja. Packar kärran här, ja. Men kärron skulle... Ja, men Det kan ju vara en stund. kärron ryms inte väl dit för det tar i bilen. Ja. Annars skulle man kunna ha kärron i, men det kärron ryms inte dit. Ja, nej, det är det plåten. Där plåten sticker, det tar i bilen. Man lägger dem där ut. Ja. Jag ser att det inte tar i plogen. See if we can open this door, maybe put the tractor in here. Ja. Ja, det ryms nog ja. Där tar det i ja. Men det går ändå, det ryms. Nu är det nog max, det är nästan det tar i där. Vi ska se någon inte riktigt ännu. Ja, det tar i där ja. Det far nog, det far förbi nog. Det far förbi. Men nu räcker kanske 1-2 cent ännu så räcker det. Ja, inte tar det i, det är nog 5 cent ifrån. Nu går det fast tror jag. Eller jag tar armarna i. Se om armarna tar i ännu. Jag lägger ner då. Var de under ja. Hur är det andra armen? Det går ju, ja. Kör lite hitåt så går det. Ja, så far den. Det går, för annars går det nog längre. Lite kanske jag närmare hit. Jag inte tog det i det nu heller, det var bara tosi nära. Nu ryms det bra, nu ska jag säga att det. Nu är det bra ja. Nej men släpp inte. Där är bra nu. Nu är det in, nu ryms det in. Nu ryms det fast. Jag sätter de där pluggarna igen. Om någon har papper, de här är ganska rena. Nu kan jag det inte. Fram, bort ju när det inte. När det inte behövs så fast tunns. Nej, pluggarna. Just det. Nu ryms det fast. Pluggar hit. Jag satt i dem. De var ganska rena.
Ja, jo, de är numera, och de kan man putsa där. Jag satt under andra sidan. Jag har lagt fast i mig det hade han lagat i yksizonen så gick dit det kom kakssuuntainen. Han hade det där på ett liksom. Man kan skruva med kran dit. Joo, man kan ändra. Yksisuuntainen och kakssuuntainen. De går till ändarna här till båda. Där ska man nu kan vi flyttar i alla fall så många vedpallar som ryms i det här långmillarummet. Kan han köra in det där? Jag far hit och stänger dörren. Jag kan inte hålla här till få ut. Ja. Close door. John's got this off, then can put the pallet forks. Then move some firewood. Pallet forks are here, I think. Den är hiveliga. Ja. Forky forks. It's been windy at some point, some branches. Du kan prova samma, jag tror det ryms nog inte under det pannan, det är smalt, det måste vara det anakan. Vad undi va? Under det pannpall, det är smalt. Ai jaa, no mä otan med det annat först. Det är en annan pall under. Ja, ai jaa, det är så Det är smalt. så smalt det där. Det är ganska brett. Ja, ja. Det är en sån där vet du hemma, eller om man lagar det pannan, ett pannsta pann. Ja. Om man lyfter upp med det andra, det är en annan pall under. Man tar vinsalen in bara där utifrån. 600 kilo. Med vinsen in i drar man långa vägar. Man får den med här att Ligger riktigt nära. De här är alltid här. Ja. Gör det här Eget. Back lite. Det var längre. Man blir rätt långt. Tar ner. Jag får bara skott. Det är ganska rak jo näin pakko. Det ska vara ganska rakt i de där pallarna. Hur ska vi verifiera de pallarna? De där matar bara just där, det är långmillarummet kan man sätta fullt. Ja, man lägger för. Blir det 10 eller 11 dit. Och sen måste vi fundera lite åt det. Det är de skillnad vilken det är. Nej, dit. Jo, det är ny. Som att de här ska inte vara kom för de här ska brännas före berättas. Nu ska du köpa ett bra till Simon istället. Nu tuktar du där mitt. De här inte var näst längst ut där. Ja. Nu är de bra. Det ska vara lika. Men de är lika nu. Nej, men inte de lika. Men det är nu rör det. Kör där på afton i till Simon. Ja. Att det är ungefär. Det är nog ganska. Fortsätt ner nu, hej. Sätt ner. Se om det är flat. Jag tror att det är ganska bra nu. Jag ska lite kortare. Lite tillbaka. Var det rakt där? Ja. Nu är det löst. Nära det där. Nu är det löst. Jag kan snarare där. Jo, det är nästan mitt för det. Nu är det alldeles löst. Nu är det Nu är det löst. Så nu ligger det på backen. Jag skruvar fel att man måste ha Ja, nej men den är vet du, den är lös. Den är lös. Så då skruvar du på den ganska pretty flat. Man kan prova sådär. För det är 5 cent upp, då kan man klicka att det inte fastnar. Ja, kanske lite mer sådär. Kanske lite längre. Kanske ännu kortare. Kanske lite. Det ska ännu kortare. Lyft lite upp.
Det ska ännu kortare om något. Mer kortare. Det ska längre. Nej, kortare. Jo, men Annars blir det så här. kommer under. Ja, men synen lyfter upp sig nu. Det här nästan i backen. Den är för mycket sådär. Det ska kortare. Lyft upp nu 5 tum. Då ska det vara bra. Lyft upp 5 tum. Nå 5 tum, ja. Jo, Då kanske det är ganska bra då. Det är ganska bra. lite längre. Nej, jag skulle inte sett mycket. För när det kommer ut fram så. Vi provar vad det där första in dit. Ja, när de är ute. Prova den. Ja. Ja, precis. Sen tog in att det lossnar ut. Ja, man måste prova. Det är 5 tum. Så är det lite grot. Prova, se hur det för vad det bör hända. Det är ganska nära det där skogen. Ja, när man ser mest, bara med backen ser man mest. Och just det där, det kan man kan skruva, om man skruvar bara det ena ändan så ändrar det. Du får det. Ja. Ja, det är lite. Skulle sänka det där lite. Det är skruvat så rakt. Det har sänkt det. Then we'll try to take, I think we can put like, I think 10 or 11 fit inside here, so 8, 5, 6, 7, 8, most of those we can fit in here, I think. At least we could put this full here. How many if we take 8? That's 10, 11, 5, 6, 7, 8, 9, 10. At least 2 rows and maybe 1. And there's a few left. And we could put 2 here, but then there's like older wood behind, so I would rather put from up there 2 here. Nej, inte de där. De är just utanför. De ska bara till skogen. Det är 2,5 gånger 5. Det hålls inte ihop med själv. Bara muld. Bra, de var riktigt färska när jag var på. Mos, de har sett dem i åkern bara. Det är Och som lite den spikar. som taxstick. Nej, jo, så de har varit och använt något sånt här. Och de har varit... De var 8 meter långa. Det är så låga pallar nu, de har inte rasat nu inte. Och nu skulle det börja lyfta bra när det är lite lättare. Now it lifts easier when the pallet is drier. If you remember in the spring when we made these, it barely lifted these. Now it lifts easy. Pallet is probably 50 to 100 kilos lighter now. Less water. And we'll see if we can back in there. I can't really go there behind because when he backs in I'm gonna be in the way. Can only be like here. This is also, it's better if I shut this door. And he has slightly more room. Stänger den här dörren så ryms du bättre dit. Yeah. Close the door, then he has 5 centimeters more room there. You need all the room you can to get in there. Very tight. Det är sånt när vi sågar så blir det lite tavara, ja. Very tight. But these pallets, once we get them here, these will be burned in 2028 probably. So they will stay here for quite a bit. See from here, he can go really close to this side, but not hit this side. Vad man ser härifrån, ser man att det far riktigt nära så far det nu. Jag kan tycka att man får inte fram och tar dit där och där. Ja, det är där. Och lite mindre där. Det är inte många cent på sidor som blir rum. Nej. Jag ska fara riktigt nära här när man svänger lite in så liksom. Man ser inte bättre än någon sida. Ja, det syns lite bättre. Syns lite bättre nu när det är lägre pall på sidorna. Så det är nästan bättre att sikta på den här sidan hit. Ska du vara lite längre ut så kan du svänga in sådär liksom.
Så att det här far riktigt där. Så är det riktigt där nära. Härifrån Simon, nu kan du svänga lite ditåt. Så att hjulet ryms. Bara du siktar av det här man ser där. Nu är det bra vinkel. Nu far det bra, ja. Nu är det perfekt. Och sen just när du far förbi så svänger du lite, ja. Feels good now, not much room. Så ser man bara ena sidan riktigt så nära som man kan. Då måste man köra framhjulet riktigt där det inte tar i det där. Det är här bra med rum, det kan komma hiåt med. Eller lite hiåt. 5 cent på båda sidorna så. Tight, very tight there. Nu får det här bra nu vinkel. It would be much easier if this gap would be like half a meter wider, but can't really move through buildings. Ja, sen de far nog bara far ungefär rakt så far det nog. Rumpan något bred uppläggning. Nej. Här vädras de bra nu. Ja, de här blir först brända, de här i bak, det var 2028. Ja, de här 2028. Första Ja. eller 4, de här första vinter. Ja, Det är god ved. det här blir alltid 2028. Det Ja, men det här är kommaved som det är nu allt som är kvar nu, ja, bra. Det är ner så långt emot bara det första det, ja. Ska sätta ner den så att det nästan är ner och sen bakåt emot. Ja, det kan man nästan emot. Du kan stå väldigt på Ja. pickarna för långt. Ja. Det kommer bra ut. Ja. Ja, när du ställer nästa pall emot den så kan du stå båda. Ja. Then do that 10 times basically. The 10 of these pallets in there, most of these in there. Ja, inte några problem nu. Det har kommit fukten bort. Man ser det här sidan, det får vara riktigt nära här så behöver man inte se på den här sidan. Så där just. Vilket bara far Här är det också lättare att sikta på den Ja. här sidan. För det här är ganska nära. Men det är riktigt nära så går det. Den här sidan. Ja. It's good. More pallets. Och det är på bakänden av den, ja. Ja. Then he can play basketball here soon also, once we remove the pallets. Free up basketball court. Oh, that's still a heavy one. Yeah, no, that still heavy. That pallet has a lot of stuff. Still barely lifting. Var det ännu mindre ved? Det har nog blivit 30 km för vinter. Ja, Borde det gå ännu mindre. ja. Här är inga fulla vatten på ved. Nej. Någon gång när man för något skog på stammarna här. Ja. I skogen något. Det är så lite kvar, det kan man dumpa bara något. De håller inte ihop med. Radar ett par gånger så det är bara jord kvar.
ser du lite spåret från förra gången och ska det utåt här bara det behöver inte vara så nära igen. Här så man ser spåret nästan där. Lite hiåt kan du kunna. Spåret syns där. Lite lite hiåt nu ja. Så att nästan paltar i där. Där, nu börjar det vara line up där. Där, nu var det bra linje där. Then you can turn and then you just gotta watch out for that thing here. Så där så ser man det där, det är bra. Och så kan du svänga lite till om du behöver. Yep, there goes number 2. Ja, man ser sen. Ja, man vet inte om man vill se här för att så blir de gamla bakom. Så det skulle som borde vara de här två här skulle borde vara de uppifrån. De ifrån skulle vara två. Nej, man ser. Ja, de där de upp först, ja. De är allsamma, ja. Kan man just ta bort det där bara får några små. Jag mätade klyv, det var för en stund så då var det in i så var det 30%. Det är ganska bra, men bara under 25 så är det bra. Det blir inte bränd nu där. Och de där som var ihop så det var 20 under 20 det som var ihop. Ja, det är äldre vilt. Ja. Nå nästan jo, när det får färra det är ju färskt i skogen. Ja, det blåser nog bra in i det där. Ja, nästan. Det är bara skit, ja. De här dugar, men det är bara dampigt. Ja, så kan man putsa kanske bara koris. Ja, så kan du tryckt tvätt det här, ja. Tryckt tvätt, vi tryckt. Jag för dem dit, ja. Man kan ta dem på det gaffeln sen sist. Nej, men lämna dem bara så de där vid lämna så de är bara vet du så till sist har vi gaffeln så rör man dem på gaffeln. Så för man dem där. Det är just inte något kvar utan. Det håller inte flytten. Nej, det håller inte. Jag tänkte när det körde ut under i låga. Ja, det blir bara rutna ner. Ja. Det ska vara på backen. Nu är det ju nya. Mm. Där håller det plast. Yeah, these are also from the old barn, so we reused some of the wood here underneath. This will eventually kind of rot down, but it's good. Like some old wood is better than putting the pallets on the ground still. So here we could also use some old wood. Här ser man spåret och nu lite diot kanske. Där är det paltar allt för mycket.
Det ryms och det får inte vippa utan det är mjukare men jag tror att det ryms nog. Ja nu ryms det bara svänga tillbaka, nu ryms det ja. Ja det är 2 cent. 1 cent, 2 cent. Kyllä mahtuu. Not even tight. Literally 2 centimeters away. Here's something, let's get some. Yeah, we should be at 10 here, I think. 10 or maybe even 11. 10. Du ligger de där rikor. De där längre gick bara. Ja, längre man för hit. Ja. More pallets. Nå ja, nu går det bra där. Ja, lite att torka. Ja. Men sån här när är pannor som där så är det bara en tredjedel. Ja, det värmer just bara, det är just bara att det brinner. När det är i botten så bara värmer det. Ja. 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 Number 4 and then number 5. Yeah, I think we get there's more than 10 that fits here. Kommer ganska bra där ser man ju gamla spåret där. Ser du vart det här mitten var där. Det ska riktigt nära här. Så jag drar att man kör mot banan. Ja, no, det är inte så paha det. Nu far det bra, ja. Det här blir det vippar lite här då. Ja, nu svänger jag. Det kan börja svänga tillbaka den, ja. Good. Then close there, then I'm going to watch this a bit so you're going to ram the door holder here. Va? Om det är varm vinter så de där blir till nästa vinter.
Det är som jag sa, 28 blir de där bränd. 28, ja. Eller 28, 29. De där 4 av de här nästan räcker inte för den. Ja, så är det den 26, 27 vintern far med de där gamla ännu. Så är det 27, 28. Det blir sen längre och sen far lite snabbare. Nej, inte börjar så där är ett år där. Det där blir all fullåta. Nej men vet du, det blir all pallarna blir fulla. Fysiskt fulla. Jo, nej men ändå blir det fullt. Jag har inte mätat det där, men jag kan mäta hur mycket volym där är. Det som var kvar från förra år, det är en 5 kubik. Och sen där kom säkert 15 kubik till. De där blankorna där, det är en 4 pallar, det är 5 pallar. Nu var det ena balken kom den nu, så det extra stod det här. Så vänster till balk stod lite bakåt. Ja, det kom ut lite, ja. Jag kan stå den emot, ja. Let's move this, it slid a little bit forward here. These one need to hooked up to the... Nu är det emot åt. Det brast loss. Ja. Det brast åt, men jag stod det emot nu bara. Jag tänkte att det kan bli... Det var lite upp där. Inte det bara det emot bara, så inte det... Vad är det emot? Ja, inte det så noga inte. Var det bara något under att de pås upp så är det bra. Nej. Last one from the first, så den är 5. 10 far i alla fall, ja. 5 plus 5 at least. Där man ser att det var riktigt nära där. Brukar det var ganska bra. Ja. Good. Just före så vippar det upp så där, så ryms det. Couple of extra front weights here. Could put more, but the lifting capacity of the tractor ends before the front goes up. So it wouldn't help even if you could put like 100 kilos more in the front there. But then it would just, when you try to lift it, just not enough hydraulic pressure. Or enough pressure, but there's like a relief valve. So it doesn't let the pressure get too high. Because then something else breaks. Five in, at least 5 more.
Ja, ännu mer, ja. Är det kanske halv? Det ryms väl 10. Det är halvvägs ungefär, jag tror jag. Jo, Det är det är 5 till ännu. 10 ryms där. Jag tyckte att det var 11, en av sista var lite längre ut. Ja, men 10 ryms där i alla fall. 10 går det ju minst. Hela det där är det, ja. Jo. Så 2 går, blir 2 kvar eller ej. En gång typ kom Elsan till och 2 kvar. Si. Det är riktigt max. Det går inte fullt pall. Nej, nära på heller. Inte fast det är torr heller. Det är så tungt. Det skulle inte lyfta. Nej. Där, ja. Nu är det ganska nära hidata. Nej, det ryms så bra. Det palmar lite kanske på sidan ved. Va? Nästan, ja. Nej, det går nog. Just och just. Sväng bara med diot ännu. Det gick just. Det är bara 5 cent råd sådär, ja. Det får inte mycket fart på någon sida. Ja. Va? Ja, det är också, ja. Bara det springer skulle halv meter bredare skulle det gå lätt. Ja, där skulle jag kunna ta, om hytten skulle vara på, skulle hytten ta nu där. Huvudet tar nästan där. Ja, man skulle bara bygga här på, ja. Så man skulle högt så skulle man kunna ha fast tryskon hit, sånt som är svårt, som är pahat kör. Ja. Bygg sån pressohall i här bara. Vi har tackplåt finns och stolpar och lite bara till väggplåt. Det är bara ända våren så kan ju tukunet vatten. Nej, men det är ju inte något det. Inte det alltså, då kommer det om det rinner så mycket högt att det difrån kommer inte. Ja, men inte det är nog vad det värst då när det pussar över det ena så inte var här nu. Det är just det här just det. Nej, men det hi alltid vattnet upp på våren därför att när det här syder så här så om det inte slipper rinna där så blir hi, vet du, men det är inte det därför att det kommer något från. Nej, men det här är lite högre nu än det där, det är lite upp här. Men påkar, men det är lite värsta fall. Det är nog inte på liksom något problem eller nog inte. How many more? Yeah, 4 more in here. 1, 2. Nah, at least 4 more we can get here. Maybe we can get the 5th one if we put it here, so it's like it's slightly above or outside the wall, but that could still be fine.
we'll see at least 4 more in here. Far nog det vippar, just där börjar det vippa. Får det vara riktigt nära hjulet där. Och där ja. Very close there. Yep, turn a lot. It's very close here now. You can turn now. Sväng bara den lite. Hello there, poor. But yeah, at least 3 more pallets we can get in here. 3, maybe 4. Very good weather, only 23. Yeah, it's definitely enough. It's the first really warm day. But yeah, what I'm really hoping for is rain though. But it's really dry here. -42 Celsius. Oh, that's hot. Yeah, I could not do anything in that temperature. Only sit in the sauna. Okay, we could measure. Yeah, there's gonna be 1, 2, maybe can we get 4 in here? At least 3. 1, 2, 3. Yeah, we can get 4 more here. Actually. Jag tror att det ryms 4 ännu. Det sista kommer bara lite ut. Ja, 11 ryms där. Ja, det är fast det taket är över nog dit, vet du. Det är liksom under taket nog. Nå lite, men det torkar bort när det blåser. Balls are melting. Yeah, when it gets to 30 Celsius here, then I'm melting already. I have a lower melting point. Jag tror att det ryms 11. Ja. Det sista var att det stickar ut och så bara några pluggar under där. Ja. Kanske det får för långt ut här nu kanske. Kanske det får en svängare. Ja, då får du sväng tillbaka ganska mycket att det inte får för långt dit. Du får sväng rejsligt nu bara. Rejsligt bara, ja. Japp. Ännu kanske lite till. Jag får mer så här hifrån, ja. Nu är det ganska bra tror jag. Now it's good angle. Det far nog det vippar just där. Yeah, it's good 1 centimeter. Oh man. Finger. 1 finger of gap. Det var så där mycket kvar i millen. Om man skulle lämna fingrar dit skulle jag klämma fingret klart. Ja.
Inte det är något man får upp in i tomt vind nu två pallar dit. No det är ju så, det som inte ryms där, ja. De kan vara upp till köket och häver. Ja, För sen tar man de där 4 först. ja, Kan man få in så in. ja. Då får man dem i rätt ordning, ja. Ja. Three more in there, and then the three last we'll put somewhere, maybe up there. So we get them all under a roof now before some potential rain on Saturday. Nej, inte behöver jag nog. En presso till häng kanske, men inte, så blåser det inte in mer bra. Det är nästan, det är bättre att det är djup nästan. Det är bättre än kallt. Ja, sen och annars så för det, om man ställer presso så blåser det inte något, så kommer det fukt nerifrån mer. Ja. Ja. Det var nog för därför man tyckte att det var en väck. Ja. Ja, där var då där då för när det var fast där. Ja. Då där lagar de tigga till skarvin. Ja, skarvin, ja, nästa. Nah. Few more we can measure. We'll see once he puts 2 in there if the third one stays on these. I might need to put some couple of small blocks here just to keep the third one off the ground. We'll see. Nu skulle det börja, men det skulle gå liksom 3 ska 3. Nej men 3 far där ännu. 3 ryms där ännu. Ja. Det är ju 1 meter nästan sådär. No, man kanske någon liten plugg där det enda. Jag kan ta de där korta kan jag ta. Nej men jag tar så här korta där par där om det behövs. We'll see once we put 2 if we think we can get 3 there. It's going. It's going. Lite kan det ta is där, det är inte något. Now it's maybe too close. No, it's good, it's good. There's a little bump there at the very last moment. But turn a lot again. Sväng mycket, ja. Yeah, he can't get very far in now. That's almost far enough now. Ta lite riktigt ner sen stuvar du i slutet. Där nu rammar du emot lite. Det var inte ännu ner in. Nu är det emot. Det var på kanten dit. I think we can get 2 more in there. Där ryms nog 2 ännu. Ja. En och sen inte börjar jag sätta något till. Jag tror att det ryms 2 riktigt viskligt där. Is it 2 meters here? Där är 2 meter. Det ryms 2 riktigt bra. Nej men där går 2 riktigt bra. Det är inte ens tioka. Man måste inte sätta något till heller. För de är 1 meter de där. Nej. Nå, man vill, där ska jag inte vilja sätta men man ska inte upp. De är där inte bra där. Jo, nej men så blir de där äldre bakom. Nej men det är inte något, det far inte allt. Det far allt nästa vinter. Nå ja, inte är så mycket skillnad. Och de är där. Man kan de är inte korta upp i vintern. Man ser. And we got the last row with 4 pallets. We might put 2 there, 2 in here.
And then we have only one left. We can put it up there, I guess. Then we would get everything out of here. Would feel good, I guess. Everything under a roof. For sure, if we put this all under a roof now, it's maybe gonna rain. Better would be probably to leave one outside and then say like, this cannot get wet now. That's the maybe better way to get it to rain actually. There's some pine in this one, mostly birch. Fan nog ganska bra där tror jag. Yep. Good. Kanske ett nöje och en ramma emot. Ja, lite. Då ryms det nog en till en. Där ja. Så det är bra en till, det blir under taket och så ja. Ja, du vet precis. Så man ser det där sådär långt, ja det blir just precis där. Det blir precis, kanske lite yvig bara, men det är passligt. One more here. Det är 11. Ja, 11 här ja. Det är nästan, det är en vinter for sure. Om det är bra väder, det är mer än en vinter. Där, så det är en annan vinter nästan. Där går det bra, den kommer precis där till ändan. Ja. Ja. Nej men det blir bara en upp i vind. En här och sen 2 där, så en sista bara upp. Det går bra det ja. Där längst bak så där ska inte något annat ens där. Mm. Ja, möblerna sen i höst ja. Så måste vara divan sen torken, den där ärtutsedeln, att det pussar och lägger bort, att det är väg. Det är onödigt att ha det i en silo Ja, ja. men det är väg. Ja, det är bäst att ta bort det. Så när det är veteutsedel, ska de ha det. Ja, nej, det är onödigt att ha en hel silo för det bara. Vi har ju då säckar, det är ju så mycket av säckar. Ja. One here, then we'll open the door and put 2 in there. And then the last one we can put upstairs. Ja, det är nog, nu är det börjat brännässlor behöver ganska långt. Ja. Ja, jo, det är ju bra. Jo, så Det blir lite jämnt väg där. för tippan där. Nej. Eller, se, det där går 11. Ja. Två det blir bra. Tää on jo sista stack. Fast den blir lite sådär, det gör inte något. Först där ner nu och så i bak. Men sen där ändan kommer ut den. Det är ju så bra som helst.
It's already over now. Ja. Men det var inte stilka. Det är riktigt jämt. Ja, det är innanför alltså. Det är just bara Elva är inte riktigt bra. där. Det är 11 pallar. It's even underneath still. It's good. Den är ju liksom... Två, vi står två här. Och sen en upp i vind. Ja, så är det allt. Så är det allt. Då kan du spara koris. Ja. Ja, men ta ut det innan de får en halv eller vecka. Det skulle man kunna ta ju när man samman har traktorn på. Ja, det kommer vind. Ja. Jo, då är de färdigt. Ska den på där? Ska den ha nappa? Så är det nappa här. Ja, det var det här. Ja. Det räcker en halv vind. Man skulle kunna pik bort där kanten. Jo, Så att det skulle vara flat bara. Det är ju nästan emot när man ska dra ut den. Ja. Det skulle behöva hela kanten och så. Nej. Men man skulle nog fylla betong så ännu men Nej, men det kilar det samma sättet då. Det ska nog bort det där. För när det inte är något, det håller nog för det är så här hög socker. Jo, nej, det är inte hoppa, det är bara ett li där så det är det inte. Men nu går det sådär. Det håller bättre än trägolv i alla fall. Jo, till ett pallundi. Ja. Där är det lite upp där och. Ja. Jo, inte något fast man är två för man börjar här sen. Bara de där var i fyra. De där 4. Det blir ju de här riktigt bättre sen när det är mycket vinter. Ja. Och där är 6 tum och 45 tum. Där är lite bra. Det får det där vedlagande och det är sånt där. Det är hårda brädor. Mm. Var länge. De är bromsen i fönstren. De bör komma bromsa lite. Upp i vänstra hörnet av det första rutan. Ja, jo, det är ju det. Det är nog en broms. De bör först komma nu. Det brukar de aldrig vara. I maj, alltså juni brukar de komma. Kan man inte bygga här? Ja, imorgon kan man stänga sen, före regn. Ja, man inte glömmer. Ja. Inte det annars mycket. På sommaren kan det vara ypigt nu annars. Så vädrar det bra. Ja, i alla fall, ja. Man får nog här, man öppnar fönster på lite vind. Ja, jag brukar alltid fara ut ifrån vad det är lättare. Det får komma lite på det sidan, nästan hellre dit. Så slipper man beta mars. Den kan vara lite på det sidan, så slipper man lättare mars här. Man slipper mars beta, för de behöver man nu inte mars dit. Så nära som det går bara dit. Ja. Kommer det här planet just, det ska just mitt upp där hjulet. Neråt mycket och så går det lite bakåt. A little bit more backwards. I like how the farm is so tidy and well maintained. Well, yeah, I guess it could be more junky, but there's still some junk around. But pretty tidy, I should say. Could be worse, I guess. Could also be better. Yeah. And one more pallet here. Det är nästan just att det ligger där uppe. Det går på lite hi och så. Ja, Så är det bättre att det skjuter in. Det ryms just innanför. One more pallet there, then we close this door. Then we got a lot of wood here. 11 pallets here. Here's like 10 pallets, I think. And then we have one left that we're gonna put somewhere else. För sist när jag får upp den ner tar man ut den inifrån med samma. Den för man upp i vind och dit till sist.
But yeah, we're gonna take the last one up. Then I'm gonna go over there. We need to remove one pallet from the basement too still. So we can put the new wood burner in there. Den kan vara på det sidan lite. Den får vara ännu mer diot än det förra kanske. Så slipper man lättare ut och in om man ska något här förbi. Rakt där var ju, det var bra. Rakt där. Pretty good there. Så kommer det kommer ut bättre nu bara det är lite att det är fritt hit. Se om det drar på av med när det kommer ut. Nu är det bra, nu är det bättre rum här. Så det sista upp, jag får dit och öppna dörren så tar det inifrån. Ja, sen Den far upp dit och den nästa jag... upp i vind. Och så det där vajar upp i vind. Ja, så kommer jag... Jo, allt flyttar upp. I guess we can close this if it's gonna rain tomorrow. No, men om det regnar imorgon stänger. Och sen till sommaren. Det blåser nog i under. Till sommaren kan det vara yppi nog. Then we'll go open another door here so we can he's gonna grab that one. And then still we got the 1/2 pallet in the basement which needs to be removed so we can get this thing in there. New wood burner. The old one is wore out, so we need to take that out, put this one in. That's gonna be kind of a project. But here's the new one. It arrived yesterday, I think. New wood burner. It's still in the plastics, but this one needs to go in the basement, and it weighs like 500 kilos. So that's gonna be interesting to get it in here and further in the basement. But now we're just gonna remove this one pallet that we have, so we have the maximum amount of room here. We are not at the moment, we're not burning any wood because in the summer we don't use any firewood. But in the winter, need to get all the burners and everything set up so they work in the winter. Then we can the new one we can bring in with the forks all the way to here, but then we need to set up some sort of winching mechanism to get it in there. It needs to go in that room over there. Now we need to get this one removed, so we have maximum amount of room. All these things off from here. This is all cardboard, gets burned at some point. Then I need to unscrew this thing. It's just when you wash the car here sometimes to protect the wood. We have a screwdriver or something here.
This is like Phillips thing. You have a Phillips screwdriver anywhere. Even just a normal screwdriver would work. Power tool would work. Any kind of screwdriver would work. There's gotta be one inside here somewhere. Somewhere around here. Other nails here. But yeah, this one here needs to be replaced. This is the old one. So we need to unplumb this and then take it out here and then the new one in here and put back into place. Where's a Phillips screwdriver when you need one? Power tool. Maybe the power tool has like a Phillips end. I'll see. This one here. If it's in here, then here could be. Is this the old one? Oh, this is the new one. Yeah, this one, if I found a Phillips for this one. This one should work. Här var lite rådjup. Nu går det att lyfta. Nu är det bara ved. Nu skulle borde fast det är lite på ena sidan och inte tror att det kippar den. Det håller vet du fast det bör vippis det när det är både undi och uppabrävt det håller. Det är lite toispuoleinen. Men det här sidan håller inte. Det här bör vipp så tar de där underbrädet vid. Inte kan det vippen. Sådär ja. Put these away. Where was this one? Vata rören lossa. Gammal ute nu in. De här de ska dit. De ska ju dit sen någonstans. This will get burned in the new wood burner. Något så att de inte vet nu när det ska skruvas och lagas så bäst inte sätta bara här. Ja, hikan man stacka in. Så att man har ett rum runt nu när det ska
fixas det där så ska vi inte kasa något där. Den där kan man lägga dit nu. Där kan man in. Dit mot kant, för man inte vet, man flippar. Ja. Och så trappor, så man där emot den övriga så drar man in den. Ja. Och den där kan man dit ju. Ja, så där nu slipper man förbi det något. Den där man dit. Nej, jag söker bara skrubbar där för in till få det där bort det där. Now that's good. Now we just need to teleport this one in and the old one out. Old one out. Should be simple, right? We need to figure out some sort of winch there in so we can hand winch it in because you ain't pushing that around. It weighs like 500 kilos, I think. We can lift it with the tractor all the way to there, but then the last door is too narrow. Narrow for the tractor, and I wonder if this pallet is too narrow for the forks, I think. Yeah, we need to lift this with the other tractor first, lift it up and then put the proper pallet underneath. You can't lift this with that one because you can't adjust the forks. But yeah, Arimax 35, it's pretty similar to the one that we have there now. Just a bunch newer and should be all working. That old one there was some metal parts that have worn out, so it's like the water is leaking into the fire, which is not really optimal when you're trying to burn wood. This one should have everything now in working order. Seems like it's higher than the old one. Maybe this is a little bit higher up than the old one. Should be pretty similar to the old one though. But yeah, now we can still move the wood from there. We could still move, if John comes here still. The planks we could move that were in the bottom. Or maybe we'll move them by hand. Get the baseball court cleared. Yeah, these all need to go in there, so he could. Maybe he's gonna put the tractor away, or else he could come here. We could stack these and drive a little bit closer. I mean, we can carry these by hand. It's not too much, but yeah, he shut the tractor down. I guess we carry these by hand. I guess there's 2, 4, 6, 8, 10 pieces. Not impossible to carry by hand, I guess. It is pretty hot weather though, so kind of have to do it in slow motion. Slowest motion. Kai de här lankuten hifrån. Man måste ta dörren upp, jag ska in där bredvid traktorn, man måste ta dörren upp från insidan. Jo, man kan ta, inte det så många, man skulle kunna ta i traktorn men nu går de för hand då. Nej, någon måste öppna dörren dit. De har ju brukat vara där bredvid som traktorn. Ja. Ja. De har stått där sådär uppemot de här långa. Här är 8 stycken. Ja, man kan nog bara, nu går de här något härifrån.
Start with the long ones. That's a long one. Carry one at a time, I guess. We could have used the forks to put these on the forks here and carry them like a little bit, but I mean it should be fine like this. Could be some ants on the downside here, but some worms there even. Should be fine to carry. Today's workout, I guess. Jag började med den längsta, så de var där. Jag skulle gå tätt, man skulle hämta de här före i traktorn, man kan säga just ryms in här. They have been here. Here's some left. Some wood left. Do we need to shift this? Oh. These guys have not been used this year. They need to be like this. Then the rear end of the trailer is also there. Too much stuff here too. Nu är den inte väg, bara ställa ner där så är det inte väg. I alla fall toistaiseksi. Jag sätter inte på backa, sätt så som du hade den just med att den inte är så långt ut i va. På det där på den där bara. Så där på det där knuten dit eller pallen dit fast längre dit lite. Där så där, mot den där andra ståpan som är där, eller så där. Där är det nog bra. It's good. Put these under. Så de här så börjar stacka. Här så. Det måste så där. Så att det inte blir lika gupa ändå. Man vill inte att det ska liksom att det måste vara lite ifrån. Annars blir det vet du, så blir det så saker spänning på när det sätter sig. Nej men så stakar det. Man skulle ha hittat på något bra ställe de här och det är i vägen här. Ja. No, går. Men de här är långa, sen några kortare går kanske i under. Sådär så fint. Nej men sådär så när det blir så. Inte får hacka loss här. Ja men det är lättare bara man ställer två. Sådär 2 cent ifrån så sparar man mycket rivan. De där var de långa så de där korta går i under. Där är vissa som är kortare, man tar de långa först. Så där är vissa som är kortare. Some long ones, some shorter ones. Det där var det längsta som jag tog nästan där. De alla andra, det här kan se, de är alla nästan kortare. Den här kan se ganska lång. Myra runt. Ja, sen resten är kortare ser du den. Ja, nu har de tidigare gått där så skulle de nu borde gå. Där är en sån där. Så ryms där nu 2 långa tror jag, de var bara sen var det sådana kortare kan man säga. Det där tar det, eller tog det taket men. Nej, det är just putken är närmast din att det tar i taket. Putken är bara 2 cent ifrån. Det går just där. Putken måste nästan i Milan Blanco. Närmast, jo. Där ja, lång går. Så det är ännu en lång så går det, sen kortare går hit. Nu tror jag att det inte är så långa men just de kortakammaiset här i Milan hiundi. Ja så är det till det. Nej, jag tror att de ryms nästan där. De är bara något. Nå nu är de 4-5, nå nästan ryms mer. Ja, så att de inte bara ryms bra far här. Nu borde gå där. Ja, nu tror jag att de ryms där. Inte de som var kvar. Eller de på där sidan, jag kände lättare far. De var 10 stycken tror jag, allt som allt. Och vissa tror de är kortare. Det är inte någon skillnad. Det här kanske, sen resten är bara kortare. Ja. Och si kortare. Here's some critters underneath. Bunch of these with many legs underneath.
Nej, de bör bli kortare nu tror jag. Här hit på här. Den där är lite kortare, men nu är det ganska intrymsen under, den är för lång nog för det där tror jag. Den här kan jag sätta här fast. Här kan man sätta här man. Där. Här går en. Sådär. Jo. Balkan för den. Går en till här. Ja, nu tror jag att de är kortare de som är kvar. Shorter ones left. Nu är den där ännu, men sen de här på riktigt kortare. Den där är kanske ännu mer sen. Ja, de här. Sen just när de blir under, ja. This one is starting to feel pretty rotten, but only 3 more short ones. There's a couple of short ones there also. Bör de bli kortare. Jag kan sätta härifrån istället på hjulet här. Those are, I guess, they're thinner, but they're kind of long. We got these two here. I guess when we have cut the fields, and we can, if he's gonna pressure wash the mower, then we can pressure wash this, and it's ready for basketball. De där är ännu längre, det blir sådana tunna som är där i kanten. Sen jag får 2 här, såna här, de här är lite kortare. These are already a lot shorter. Grab 2 at one, maybe. Enough grip strength. Better to grab our under the thing than grip strength. De går där just. Nu är det på riktigt bara sen korta efter det där. 3-4 sådana här riktigt stumpar. Ivan ni kanske en sån där, jag måste se. Så är det allt. What do we have left now? Not much now. Yeah, the one short piece. That's all. Not even good for firewood. Literally the last one here. Här är sista. Last one. Good stuff. Nu är det inte krossat med. Nej, det är nog torrt nu. Nu lagar de. Ja. Tetris has been played quite a bit now. Most of the machinery is in its right place now, and Jep. Den där dinglar lite där jo. Ja, livspaket. Liksom löydän sänkkyä. En vinkään paffkufasta. Mä stänger dörren då. Ja, nu ska man bryta stäng. Så är det bra, börjar bra för idag. Nu är det fixat allt möjligt. Nu är kläderna slut. Du är all maskinen bort. Du är färdigt på klipsen. Nu är allt inne då. Det är bara att klippa det bara. Så lagar jag det borraki först. Ja. Poro bör punnertaa in 500 kilos mömmö. Tää on vaan. Mä oon vahvin mies baatuma taapaan, niin saa kun Ja, lyfter det. 500 kilo. Båda ändarna var. Jo, enää ja 250 kilo enää. Två sådana järn i och så 2 här lyfter upp. Ja. Det är något som är 250 kilo. Det är lite sådär kun... Wobbly. But yeah, tomorrow probably mowing off the big fields with the bigger mower, not with the lawn mower. Big lawn mower. Ja.
Then we can pressure wash this. Sen jo näet. Clean it. Där vitsis. Där väntar det. Niittokone där ja så kan Ja. Och lite så här de där. Jo, de far med, nästan med trycktvätt när man ger den här far. Eller sen tar man en skyffel och skär bort den. Good stuff. The garden is ready. Most things are ready for rain now. Just need the rain to actually materialize. Not too many. Now these yellow flowers, this is not the dandelion anymore. A few dandelions, but now it's mostly this one, which isn't that bad. Also lawn needs to be mowed, but maybe someday. Maybe someday when I have time. That one needs to go inside there. Definitely project still available. But yeah, thanks for watching today. We've got a bunch done today. We'll see if we come. Yeah, we probably come back tomorrow with mowing the big fields. So see you then. Have a good rest of your day. Chat keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here. Not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss. Clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss. But the weather is the boss. Red Massey hums at sunrise. Tracks through slush and clay. Spruce line holds the hillside where the saw sings half the day. Skis lean by the back door, waiting on a clear blue spell. I read the clouds like scripture, more than any manual. Weather is the boss out here. Not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss. Clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss. But the weather is the boss. Frost, flood, hail, thaw. I just dance to what I'm dealt. Oh yeah. You can tell me what I should do, but this land decides itself. Weather is the boss out here. Not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss. Clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss. Out on this finished cross. Yeah, yeah. The weather is the boss.
Lost on the shed roof, keys in my hand. Massey 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still stops on command. Oh yeah, red tractors in the pines, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Rain dust dancing, sun breaks the fall. Black soil turning under steel and slaw. 165 holes through the low wet ground. 399 holes as the swans swing around. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pines. Oh, yeah. Forest at our shoulders, fields at our feet. 4 old friends and a lifetime of weed. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the valley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Red tractors in the pine. Chat keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat